Hallå. Det går det. Har du några? Vi får köra börja så kanske vi får väl även upp av paddlen först. Är vi för igång? Vi kommer bara få väl även nu. Här. Jag håller det ja. Ja, är det för ström. God kvälltid. Men vi börjar sig igen så man får sig kaffe först. Alltså han flyttar sig inte kört. Jag vet det var. Jag har lust att det går. Ja, det går. Ja, ja. Er så glad for? Jo. Det må fjordas arrangementet der. Ja, men Jens ska så stå klar. Jag ska bara bjuda hjärtligt välkommen här på en kväll. Vi är ju väldigt glada för att så att det kunde ha bänt. Vi vill även bjuda till kun hjärtligt välkommen att ombuden vi är ju väldigt glada för att så att det kunde här och jag syns imponerad att vi kunde stötta vi förfast någon i alla flocken någon kväll. Tackar vi för det. Vi är ju väldigt glada för att det vill jag lusta efter vad vi då var säga och svär och kunna på tar spurningarna så vi det här. Tack för det och så får jag ge ordet till Marie Antonsdotter som för att inlägga vi vill hålla att det ska sättas fokus och ett ord. Ja, hej allsammans. Och vi vet att det är hur ståan är. Och vi känner starsfällan som alltid är trötter. Och känner henne som är färdig ner i tog. Inte så hon vill det, men till hon måtte. Och vi känner mannen som bära hej strångt och ångar att det kom ordentliga fyrtjatter. Og korten lät åka som allt køyre vel. Men det gjør det ikke. Kunngjøren om salalige arbeidsomkvar kommer førska lovgave i juni 2025, og det fengnes dere om, som har arbeidet for hesten og at politiske skipene er lortet. Men kunngjøren i seg sjølven avriker ikke, hun må leve med noen, og praktiseres, og ikke minst, må penger fylke vi, skal det etnast at dere få et bedre arbeidsomkvar. Salalige arbeidsomkvar i førjen er under truste, og til ikke et kjenslelutjek, men en verleidje, som sest i sjukkerfravere, starfakatråte og mennesker som misser fotafeste. Og så spør jeg, hvor gjør dere ikke mer?
Sverige er ikke at dere mangler vitan. Sverige er at dere mangler dirve. Og dere kunne velge å holde fram som nå og betale prisen i mennesken. Toja, det kostar å brøyta, men lær dere ta oss om hva det kostar å lade være. Hvordan nok kostar det samfunnet til folk gjøres overarbeidsfør, beie strongt og skia? For ikke å ta som mannalagner som vil raktar. Hvordan nok kostar langt sjukra fravera? Hvordan nok kostar det at et menneske at det brenner ut? Og rinda langt prisen, og kallar det bare noe annet, og så tås dere om kipene som loftet som folkene, og så løs vaske dere henter. En 30 timmar arbeidsvik er ikke en radikal huksjon, det er en realistisk løsning, og nei, arbeid er ikke for ikke dette nye fyrre. Tvørst måte. Da folk får luft, arbeider til bedre. Da folk får kvult, huksa til klarere. Da folk kjenner at arbeid rikker sammen ved løyven, så er det verande. Hette ikke tid i, hette verleidje. Men let meg si noe som ganske er sin råd i heilot. Og her vi fyrjon en av mentan, her det framvis vil se som en dikt over opptidjon, trøyter og av marsjonen. Som om til å prøve på at du gjør ditt arbeid vel, det er det ikke. Det er tidjon om at skipan ikke rikker, og til her politiske arbeidene kommer inn. Det heter ikke noe å kunne lette til enstaka startforsk å løse. Dette krever skipajarbrøytinger. 33 timer om vikene er ikke et greit konkret sti, ikke som et quick fix, men som et greit signal at dere velger et arbeidsfløy som folk kunne halda til. Og la meg gjøre det helt einfalt. Dette snurrsjon kan slære av fyrjon dere vil hava. Et samfunn her folk halda ut, eller et samfunn her folk brenner ut. Et samfunn her arbeider etter løyve, eller et her løyve eisende for plass. Og jeg kunne ikke få begge, så lær meg enda ved en spørning som ikke släpps undan. Om dere vet at dere kunne gjøre det bedre, hvor gjør dere det ikke? Eller jeg kunne vente spørningen til politikerne, hvor gjør det det ikke? Takk for det. Og nå kommer Rockvi Ålesson, jeg vil ha årstørre tjokken om kvölden. Gjørs vel. Fyre Marie. Ja, hjertelig velkommen til at vi vet at det har øyne nega gjerra. Det er sånn øyne glad for å sørge dekon. Og jeg skal se om det først presentere veløvnene som er her i dag. Og det er jo forfølgene til Øtleflokken. Og for en ordanskild så har vi skrevet meg noen nye Lugavel. Beine Johannesen ur Folkeflokken. Varra Stein Nilsen ur Sambandsflokken. Aksel V. Johannesen ur Januarflokken. Samuel Peter Grund ur Kjolsture. Siri Stenberg ur Tjåvelde, Rotvang ur Framsøkn og Jens Arena ur Myflokken. Velkommen tid. Jeg skal lukke greia deg fra noen praktiske først. Ikke tog jeg vant til at det er serfrøyngar og i imiske sløven av mikrofonen. Og hese mikrofonen der fungerer såleis at tver kunne være tendreier i send. Den trea, hun stiller seg i kø, så blinker hun grønt. Og så kan man, så kan alle hinn i eisen stille seg i kø. Så hvis det rikker, så slipper jeg undan at røyne at halda skila hvor hei pekefingeren først oppi og så framveis. Vi prøver det, vi vet om tøknen ikke hjelper oss her. Vi har vært det første evnen i det, som er den stittra arbeidsvikan, som er et mål som fylte nok sånn under det seneste velstrøynen, til mer enn 21 gossør, og som så ikke fylte så rævlig halvtid og i velskreien og sjølven, før enn vi måtte enda noen ta ut av det som fikk ta ble plass nytt liv i det atter og møvelige, jeg vet ikke ordentlig om det er en lytland leiklig og i et samstarves litt nei og i samgång. Jeg har hodla spyrja lukka, for det er ganske, jeg halte Aksel V. Johansen løkmaver 2 fyrirgjøver eller skiler at jeg byrger vidt her at jeg kommer til dette evne, og at jeg spyrir det at tid lova vi en stittre arbeidsvike, det ble ikke gjørst, det stod en ta i samgång i sjælen, etter til at lokkar lova ting til et velstrui, men det som kommer i samgång i sjælen, halde jeg folk lukka som vanta seg at det er for at bliva til næka. Hva tenkte? Ja, takk for det, og god kveld alle sammen. Ja, det er rett at januarflokken til søgna så vel, helt vi kunne stytte arbeidsvikene, og vi kunne stytte dem vi lov, for å få alle arbeidsmarsene, vi er som private arbeidsmarsene, og vi tar seg om for de 23 timer, iver nøkere her, ikke 21 nødje, og det kom også vi i samgångskjallet, at det skulle gjøres vi lov, og annars skulle man ha 3 parter sammenhenger om vi parstene arbeidsmarsene, hvordan man skulle gjøre det til.
Men det var ikke nok så kjøtt at samgångskjell var underskriva og arbeidet for i gang, og det var i gang til, jeg vet ikke helt precis, og etter er det godt vel til. Så stekket jeg det opp til at det var ikke sømja i samgången om å gjøre det ved det. Jeg får bare til Tøyen Rotvang, til at jeg halte at det var her nok så greit, at det var en lønner åsømje her. Hvor skriver at under på samgångskjell her, det stender en stitt i arbeidsvika, og så ble det ikke hørt til nækka. Hvor søvan 18 det? Så Sam? Ja, Rikard. Ja, det sikkert en stort utgave av hese forklaringsene, og en mye lenk og en ordentlig lenk. Det helt stort av Sverige at støtte arbeidsvikene har kostet nok snakka penger, og det så vi jo rettelig kjøtt, at vi kommer å heve et velskei vi hadde. Så for okkar så var nok så tulliga sett krav om at skulle vi bruka pengar på en stitch arbeidsvika, så måtte vi finna pengarna. Og det kom vi omgående til. Og så vil jeg eisen si at vi skriver under på samgångskjall, og det skal så eisen sies, hvis du ordentlig for i jøkken samgångskjall, så nok sånn jeg som ikke kommer i jøkken. Men jeg halte det la en kanning som jeg vet ikke om det var tjauet som jeg steg for henne. Jeg halte at han kanningen visste at en 23 timers arbeidsvika for å kreve 11 stadsfolk at rett. Det var godt sier et øyelig beskjed til. Det visste slett ikke halte. Og så har eisen sagt at arbeidsvikan og i fargen alltid styrt og lov. Og det nok eisen mer nyanseret enn som så. Og det visste seg eisen at her parstaner, og det har vi altså ikke vært vi i, det har akkurat tykker vært vi i som sitter her, til arbeid som værer med embedsfolk og med parstaner og arbeidsmarknaden, at man sa nekvar avpjøngar vi er sånn her, og det var ikke alle parster som var gleder for det. Men jeg må si, hvis Axel og Siri hadde kommet til Moin og sagt hva skvatt, nå nedlegger vi til her dobbeltfunksjoner, her har vi penger til den første timen av støtte arbeidsvikene, så har jeg haft øyne ring for jeg har sagt nei. Men til tilbøy kom omgang av bord. Det har jeg økt hattle enn meira enn det har vært. Takk for det, Rotvang. Sier Stenberg, du varst jo eisen vi i dem sammenhengen, du var ikke forskvinnet da, men Rotvang nevner, ja, men det er ikke bare rett at det var flere andre mål. Jeg vet ikke om styrt i arbeidsvikan som ble et symptom eller at det kjenteste målet av dem som ikke kom i kjøkken. Det så vanlig handverk? Hvordan skal man ha alit av politikken vi frem til hvis han stender i samgångskjellen, men at det flere mål, ikke bare styrt i arbeidsvikan? Hva skulle vi vente av en samgångskjell i fremtiden? Ja, hvis man hykker samgångskjell i djungen, så det faktisk de aller fleste målene fremt. Men hette det stora målet, man kan säga som ikke kommer mål. Det har alltid gjort harmlott. Det har alltid til nei, at man gjør noe veta, og alt unna bakket opp. Arbeid en veldig stor part av livet og til at eisen kunne hava en balanse i middelen familieliv og arbeidsliv veldig nøyot. Eisen for okra kappengar for om arbeidsfolk. Så det har veldig stor tøytning for i fremtiden, og okra hadde så sagt det, og i okra upplägget till väl att man kunde börja vi att säga okej, att det är ganska en stor bit att ta i en någon, att man kunde börja vid time som har tröskiftevakter. Så hur man går så börja omkring så kan man rotla det ut så ser man kostar rönos. För du får faktiskt inte helt sattmallan och igen visst du har fotlat då vi tröskiftevakter nu det. Så det var sånt där okra på en gång och helt vär så till att du har ästen också nog folk som arbeider i sett at og det har jeg hjulpet hjemme å komme opp i brøk, og jeg har fyrirbrytjer sjuke og strongt, og så det går på en gang og det har vært til vi at okra bottner i øyla lunsje av stående, så har man kunnet gjort noe for familien er tannveien. Så jeg har alltid stadigvæk til rette for 1 år, og jeg har alltid til ordentlig kjælot at etter et mal som man også ikke fikk sett håla, og man så ikke rådleder fullt ut, så man må råkne vidt at det kommer til å teka noe i. Men det et godt døme om man skal ansette også vel etter hva man skriver i samgångskjell, eisne? Altså, du må skriva det som du går inn for det som du vil arbeide vi. Ja. Det måste du. Takk. Vi får lykke at høre anstøvflokkene eisne om dette evne, og jeg halte at bare to blinka i her, og så kunne vi få til beiner, og så kunne vi få hente ved nattene. Bare Stein Nilsen, hva holdninger kjempes? Halte vi da hørt holdninger for, men dette kunne oppfriske holdninger til styrt arbeidsvikene. Ja, til vi styrt arbeidsvikene, det snur seg vel om hvordan først og det samlet dagen henger sammen. Og
jeg halde sjálvur at det som sjukarøktarfringafella gjørst, vi har sagt at du først en eika brøk for arbeid i skiftevakten, gjør til at du først vaktene og arbeidsplassen at henga saman vi fjøret om arbeidsviko. Heimparsten er det så til at du hever også en arbeidsmarknad her du hever en framløslo, her du skal få dagen henga saman, og her skal framløslo henga saman, og her det så at stytter du arbeidsdagen her, ja, men så kostar det. Og anker skal betala den kostnaden, og han som betaler det sørste enda til vel han kunden eller han som færder tjenestene som han skal hava. Og her vet vi til, vi har bruk for hver vi øyneste tøyma av førske arbeidsmarknaden løtene, til alternativ vi av innflytta enn mer utlandsk arbeidsmarknad innan den førske arbeidsmarknaden, hvis nu den første arbeidsmarknaden minkar i tøymen. Jeg vet vel at en fragrøying til sørste vel, vi har kjørsning til at lette vel til statsmannfellene, visste til at det var bare noen halvfast arbeid at sett i røkten og i allmenn stålen og så gjør. Men det er ångsvekkene hånger ikke sammen. Du skal dekka døgnet, du skal dekka arbeidsplasser dagen og framløslen og så gjør. Så man omtykker alltid at han løsteren som sjukarøktarfringafella gjør det ved at gjøre en eika brøk for vaktaskifte, gjør til at du først vaktar alltså dekka vaktar tørven av døgnstålen hvis du gjør han løsteren. Det är så ögonvävra affärer och det är näka det betalar man så för allmänna sjö men det privata här är det så det privata arbetsköparna säger ju pura grått att samman bäst ut av förska arbetstiderna det effektiva förska arbetstiderna vi tar utländska så arbetar vi inte så reellt nek mer om vi då arbetar mer att ju och är pauserna rocknar in i där 4 timmar och det är det inte så grann. Takk for bare stedelse. Beini Hansen. Ja, jeg halde nei, det akkurat skal slutja. Axel og Barer, hvis de slutja lukka først, ja. Takk for Jeg skal røyna minna til knå det, ja. Takk. Ja, altså da det kommer til stikke arbeidsviker, så er akkurat fædan til han at da det kommer til arbeidstøy, akkurat som vi lønn, så er det en arbeidsmarknadsspurninger, det er noe som er i samregningen, og det som Barer også nevner her, så er det også noe som sommerfagbalker har også klarer å samle oss til, og det vil jeg gjerne ha det fast i. Vanden vi att färra in vid lov till självsagt att det kostar öliga nekv. Jag har själv sett 4 spurningar till inte tar vi så att han kommer fram om man sitter arbetsvikna. Tar man tar sig om 100 miljoner berg för allmänna och privata arbetsmarknaden och då det kom till hur nekv arbetsutboj hur nekv tar för att växa eller törren arbets med för att växa. Nu den rotet är en kanning kurs 11. Det är effekt av 1000 folk. Alltså det var en mätning från och det var 12 från som man fick från landstyrelsen och ta. Och vi det var så öliga större än törv arbetsmiljö och att vi skulle växa tant törv 1000 folk. Det är ju mest i samhället. Det är inte det. Det kan man så kan man diskutera det så långt man vill, men det är mest och så är spåret kan det faktiskt skulle komma från att vi så skulle ha haft 1000 tillflyttare att säga eller hur ser det här men vi talar kort att det är en sammanhängande men vi måste också lägga upp för att det är en flexiblare arbetsmarknad till att vi känner också till att det är en ex som ganska arbetar nysättande bruk men inte arbetar fotlatoj till dem som raktar rötsnon. Hauas vi har öliga större törv av folk som raktar rötsnon. Så släpper det inte upp då så vi måste också hitta efter hur få en mer flexibel arbetsmarknad här folk släpper det som vilja arbeta mer släppa det och medan det som vill arbeta mindre. Så här är det också som inte fungerar med middeland och röktaröksen. Ja, alltså vi gör det mer flexibelt än det. Samma Peter Grund, gör så väl. Tack. Ja, jag tackar för att det var fyra fonten och bjöd vi. Och jag hon var mer uppe och hon låt jag lyssna till rummet här vi att folk alltid trött med och sallarlig. Nu är uppvuxen i en hem kvar tror jag att det var kvar och det är så att det bruk för rökt och det var blev så dement och vet kvart avskant jag har det hemma jag har en kon som är arbetat i över 20 år innanför röktarrötche och röktarröme så är alltid det vet nog klunta kvart det snurrar om tar det kommer till akkurat det inte hur man fakt in i samgångsskäl och inte klarat på 3,5 år till undrar mig men nu har jag roteurarna frågan hur hon bromsar det men schelte som arbetsvecka hvis man räknar ut på det betyder att man får en gåvan halvan timme för hem om det är alltså inte mer än det men tar det är kommit upp alltså om man vill ha det så är det något som blir vi hänga vi och är halt det pura grøtt att man ska arbeta fram med motor för att avgrøtt
Jeg vet ikke hvor man skal takke til småvund, til det snur seg med halvann tøyma på en dag, men her veien så skal man ha alle parter av arbeidsmarknaden vi, men ta jo rått nevner til at det ikke alltid gjørs til lov. Jo, det var nødt til å gjøre det ved lov. Arbeidsmarknaden, partene ble ikke samt rundt det, det er sikkert ikke. Men så det her, altså skal man betala for det her, eller skal man ikke, og alt det samrøyngene, det må være pura grått, og man gjør det. Takk for det. Jens Arana? Jeg halte at det en løyen tog, og det er her bortforklaringene, jeg kjøpte det ikke, altså, takk noen i å tenke sånn opp, men det får unge konsekvenser, og arbeid ligger nok. Alt det her som skal gjøre livet nok lettere for jobben, ja, og arbeid ligger nok. Kanskje mer? Kvitt, ja, kanskje mer, ja. Jeg har et borgerligt starv, eller heie, og avløse ved det av at fører her og ikke lagt ned. Ta brenner av, og jeg har fri annars for lagtingsnån. Og det tøyelåt jeg mest hvordan hvor store trobleggene i barnefamilien. Bøtt som har salære troblegger, som av inn i salære troblegger og så gjøre. Og det tøyelåt at det brøtt øyne også stjørende. Og hetta vi, ta i hård til hetta første til langsjen, til noen år siden, jeg støttet arbeidsvikene. Så sier yes, hetta det. Hetta hvordan ser en mulighet for jeg lagt om til barnefamilien. Og som dere hørte mer så godt sier fra eisene, altså, det kostar virkelig enn ta folk enda ut til ikke kunne arbeide, skulle sykemelda, så skulle de ha pensjon og så videre. Det opplagt, og det så opplagt for økonomifløsene, at ta dere i sommer, jeg minns ikke om det juni eller juli her omkring, hadde samregninger vi en av flokk og samgångene, ta hver hatta av båren og beina vei. Og bare flokkene var pura samt. Så har jeg fått han tria vi, men jeg vet ikke hva det kikk seg her, men jeg hadde ikke det skjedd til det tog med arbeidsvikan som kikk seg. Det hadde slett ikke. Men det var ungen ive. Skjedd tog med arbeidsvikan, det skulle vi lov, det må vi lov, det kommer annars ikke i kjøkken. Og så sier anker, ja, men det skal betalast. Allvar att tåsa. Det är inte troligt att sända pengar av landet till dänor som inte har bi om att få pengar från. 5 miljoner första år, och 3 nästa år, 5,3 år, och allt en kvart miljard sendt av landet till danskar. Så detta uppskottet för åkra fotla stål, och hej vill komma i köpnen hvis jag finner fram till Atlanta som vi tar en av 5 sommar. Så fagfellagsmedlem Jens Arana, han teker til vi Heson. 100%. Jeg atler lukka spyrja bara steg og Eisne Beiner Johansen til tåsa syndrom etter som om at det snur seg om en oppkjør i tøymon og tølon og så framveis. Men det finnes Eisne gransking med landa Stanford University, gjør stora kanningar av hvis du minkar arbeidsvikna og så framveis. Produktiviteten, han dukkar jo setten av dagen du arbeider, kanskje en halve tøymen som Peter nevner, ikke hevet en helt stor tøytningen. Blir det til at hitje på det på en annan måte enn bare som en oppkjør, tøl, meir og minne, som et Excel-arsk? Bare hos deg først, ja? Ja, sløkk her, det Jens. Ja, til himparsten. Nå vet jeg ikke om det kommer 17 i kjærsten, så jeg vil ikke komme til himparsten. Trådgen er vi om at i det tann avbjørngen at folk stressade. Spurningen så, det av arbeidende stressade, eller det tøyde for få, altså normeringer for lover og så videre, at folk renner for kjøtt, og køyre trøtt, og orsker ikke mer, og knekka, og tøymer ikke mer til arbeidssteder i. Det en avbjørning. Altså, nå har jeg alltid haft det så utan arbeid som jeg har gjort. Jeg har nytta, jeg har elsket det arbeidet jeg har gjort, ikke haft han trobløkene arbeid, nekk og lunch og så videre. Ta helt en trobløk av arbeidsplassen hvis det så at folk stressar. Og nå kjenner jeg synder nå, og snakker om eldre økje og så videre, og røktene. Nå kjenner jeg synder til det. Og tror ikke om at de folkene stressar, tog de mangler arbeidsorska. Og det nytter ikke, men det ikke bare stytte arbeidsdagen. De får det ikke nekk bedre av stytte en halvann time av den. Jeg tror det som tarver til lykkene til å få normeringene opp, så er det at de har tog at äta. De sier at de røkene har ikke engang en pause til å få seg mat i munnen. Og det sier ikke alt, det sløyter opp av folk, det gjør det at folk rymmer. Og jeg kan teka søvnene fra min lokalløkje, Ettlesøym i Vestmanna, Grønanes, hjemme.
Her og det var så gale at av 40 plasser var det bare 16 åpen. Det var nytt time det gikk funnet, men folk ble stresset i at han var en, jeg vet ikke, det var 5-20 år at her er løy. Så folk rundt, og de søkte starv alle ærstans. Så presset ble så størst, og renner skjøter, og færre starv ble. Det ble sliten opp. Vi gjør at de måtte lukke en trying av hjemme og nye. Og det er så ikke en løs. Og tog må man finne en balans i midtelen. Ja, jeg får nok av tøymon inn av heimene og røktene i røver, så er folk trøyvast i starven. Jeg tykker vi at folk har ikke trobløyger av å være akkurat 8 tøymer fra 8 til 4 og en arbeidsplass, hvis det annars har det godt arbeidsplassen. Til øyne vi arbeidsomkvar vi gjør, at du trøyvast vi til at du gjør. Det snur som nek annet eisne. Øyne er annet. At du skal trøyvast er verst. Beiner Johansen, cirka samma spurning til tog. Jeg vil hodla lukka at jeg tror vi tykker av velskrat i nevnet at det skal være hovedligere til øtlen av arbeid, men at det ser ut til at det snur som at det skal være hovedligere til du skal betala mindre skatt og tog blir det hovedligere. Men blir vi til ikke sinter det som Jens Arena nevner en sånn skruv og han enda her du bare skal ha folk til å renne mer og mer og mer. Du betaler mindre skatt, du skal bare arbeide mer og mer og mer. Hva vi hitje etter på en annen måte som til dømes vi i perspektiv noen oppstidt i arbeidsvike? Jo, altså, jeg alltid er jo sånn sammensatt at hvis det er til, altså, jeg tror, altså, at det kommer til løn, det er også en sammengangsspurninger, men det som vi kan styre, det kan folk ha 18-skatt. Og her er det også så at vi døyer alle tøyner at strømpe etter at vi lakker skattetorsk av folk, så ser jeg også at jeg har rett til å fære nye løn, når jeg årsaker ikke nye løn, nye tøy, da fære det også nye løn. Det er sammen. Men, altså, så jeg ser at hvis det ikke at jeg kunne det, så det arbeider eisne mindre hvis det går skatten opp. Jeg legger til ikke sinter enda mal til fakkaltløkken så. Jo, og øyne hiver en til som ikke arbeider med skulle øyne lønnes for det. Vi vet øyne til at som røkter øyne, her er det som folk som kanskje færre opp i brøk, men de føler ikke større mån at pengene kommer utgående. Så det hunger øyne vi tog. Og så det kommer til flere ting, altså det er også en trivnaver, det kommer også en annen 17 i det, men det er også en trivnaver som skal til å ha arbeidsplasser. Her folk også føler seg virksomhet, og at de også føler seg avbjøret, at de kunne ta flere avbjøringer på seg. Det er også en parser at hvordan det trives av arbeidsplasser. Og så det andre sørste at du spurte flere ting. Ja, alltså huvudsätt om vi har spurningen är det samma som till bar. Skulle vi inte anse efter att söka arbetsfolk som töl eller som brickar i en Excel-arke och här vi räknar upp och ner och därför kostar så och sånt. Snurrar sig inte nu med människa fungerar på. Jo, det är invecklade mat. Trivnar noisne, men östat man tar som produktionna kanske omkring att det kommer till skrivstovarbeid så kan det kanske vara så att säga, men vi vet att privata arbetsmarknaden alltså om flaggalinnar kör att trycka tummar färre om vikna så ökar det inte produktionen. Så det är det är man bara riksem så ja. Tack för det. Siri, ja och så ja, vi det först här till Siri. Ja, skattetrust är så läcka och så samgångsgrein. Men jag hade det rätt att man måste switcha tingene och i helt och kan inte bära som ett Excel-ark. Och ett som jag hade ästna var en ordentlig stor avbjörning, det var att det var så stor åshem i omkatt att det kostade. Och det var imiska utmeldingar om det, och ästna ungos nog äga folk där för att krävja. Det var öliga ågrejt, och tog hej man kunna just där vi att man begynte i små för jag switcha göra såna gröntor. Det är inte om det att kappen om arbetsmännen är ordentlig hör. Och vi vet att det hade manglat nog unga förjon och missa stora parter ungdomar och manglat långt om för 2000 kvinnor som har trubbel vi ståast här. Och hvis folk skulle söka en gå fram till förjon och vilja bygga här så måste eisen ha goda arbetsomstår. Och här söker också i Kjolde gossur till att det är affär igång vi att få stitt om arbetsvikna är en parter av att skapa bättre trona och i samfunnet generellt. Både för familjer och för barn och inte minst för starsfolk. Tack för det. Till måste hålla mig gå. Jag rör lära mig bruka så töckna till Jens nu och så Axel, ja. Jens är väl. Ska inte lägga något att säga att bara det är stort att finna vita alltså efter alla damer så säger jag att nej men att det är grej ivr att det är stor tropläggar. Jag först kanske säga sig med rätt psykologiska alltså här är det några fackfällor som gärna vill ha arbetshöjna stötta och politikerna säger nej. Vad gör det här vi trivna i? Vad gör det här vi trivna i? Att man bara säger nej, det kostar för något för så är det. Alltså huxar man inte om det
Alltså tog att det är helt givet att det arbetsplatser så sätter arbetstiderna ner och en time eller 3 timmar. Det arbetsplatser blir nog effektivare. 100%. Axel? Ja, tack för det och tack ända upp efter Jens. Alltså till arbete som blev gjort och här gjorde Halldor Jalsson körde utdragningar som säger att man ska erstatta alla timmarna. Alltså vi nutjo folk. Det kostar ju nekva pengar och kräver next starfolk. Men det är inte så lätt att hunka samman. Hvis vi tar det största parten av arbetsmarknaden så är det att man brötte arbetsplatser lyssenter till några skipaner så heter kort vågar utan man behöver också i onta. Kort tar vi fler folk eller bara pengar. Det kommer till att arbeta vakten. Det här är som att det är avskanner. Det tar arbeta vakten med andra hälsoversion, äldreversion och så framvägs och allmänna versionen. Men i halte limener i halsjälparpedan 55% arbetar nyselatøy. Sjukvårdarfrøkene er fløyre, norskfrøkene er øysen fløyre, og det samme er øysen ikke halsrøkterne mer vitande. Jeg har ikke tølene for det. Er det sånn som man gjør det, så viser det seg at man stytter arbeidsvikene, og at de som arbeider nyselatøy, at de færer faktisk opp i tøy. Så det har blitt møvelig at arbeider fotlatøy. Det er ikke møvelig at arbeider fotlatøy i det om du arbeider kjøttsvakten, og i hesostørvene. Og det gjør til at det ikke tørver nødje folk om, men de folkene får hva som synes morgenlønn, og det er bare godt. Ut av private vinnene, så er det sånn det imes. Hvis du tenker flakkarbeidser, så skiljer vi av så snakk tons skulle gjøre på en dag, hvis du sitter arbeidsvikene, så er det kanskje en avbjøring. Men nå har vi selv arbeidet nok snakk av flakkarbeidser som ble unger. Sommar viker arbeidet 20 timer, viker arbeidet 30 timer, for anbast det fisker vi er. Brøytingen og månen er til han, du blir å betale i vi tøymer 23 i stedet for tøymer 40. Det er ikke større brøyting kan jeg. Og ikke ta det hjemme akkurat gjørst da, for en halvfavner, så jeg halte man for nye 6 tøymer for nesten alle arbeidsmarknaden, og produktivitetsvoksen i Østlandet får ikke nye, han får opp. Og hvis han fer til i følgen, så koster det faktisk ikke for budskapen og samfunnet som i holdt. Jeg kan legge til at det er helt ikke vært budskaperfrøyngar i Danmark som har sagt, la det gå lunsjarbeidsvikene. Det er helt ikke det øvrige argumentet som finnes. Men la meg lukkavel, suttja sjónarhotni, det virka som en ansøk, allugavel, da man sier, la det stytta arbeidsvikna. Men samstundes har vi en kreppe arbeidsmarsjonen til av startsfolk har trådt, altså beida privata vindløvsid og vi da har akkurat horsta i samband vi røktar. Skiljer du, Axel Johansen, at korsen er så skeptiske røttene som... Ja, jeg skiljer det. Det virka som en ansøk. Ja, det virka som en ansøk, og jeg skiljer det vel, og jeg tykker vi onker arbeidsplass få en arbeidsplass onker, og kanskje særlig privata sektoren. Men og det virker øyne løy å si at hvis du får nye stytter arbeidsvikene, så får folk arbeide mer. Men hvis du ikke først arbeider fotlatøy, råkner ikke vi alle limener til Mari Antonsdøtter ikke arbeider fotlatøy, men det er flere limener som kjenner som ikke arbeider fotlatøy, men ikke slipper, så det er ikke til at arbeider fotlatøy og skiftsvakt og så som man kjiper arbeidsmarknaden. Takk for det. Ruth Wang har hånden oppi her. Jeg skal lukke... Men vi har det tvär metoder till hånden och till eisen knappren, men Axel Johansen, hvis du kan slutcha på att du är livra brukarna. Ja, Rotvang. Ja, men nu säger Jens har vi ser mig, men alltså nu så ska jag annars slutcha. Ja, vi ser vi ser slutcha eisen. Ja, nu löser det. Den gamla mannen. Ja, just väl. Jag har slett inte orealistiskt att vi kunde komma mål vid en 23 timmars arbetsvecka. Vi var bara nöjt till eisen att ta några opopulära avgörelser. Visst vi skulle ta det populära avgörelserna. Och till det som manglar här vid båda. Kvärt vi är nedlägga några dubbelta funktioner innanför hälsoverset så att vi säkert på en vecka kunna lacka arbetsvikna. Det är bara till att man bara vill spela jolamaver och ångant och är skynnaver att göra och som är så opopulärt så är det inte pengar till det sluttliga helter. Jag hade Kanske jag sända pengar till danskar. Jag hade att ett gott huspunkt kanske kommer till att spela. Vart du kvärt, Jens? Ta vi bara för att Danmarkar att han har väl att få sig tjoarsämjorna praktisera. Ja. Ta vi det helt för banka stuttlet att kunna sitta här vid uppröstar panne och säga att vi är vi av nyliga blotchen. För vi att ta hatta tjäche om det är stämmer. Är det några åhörare som har en spurning till panelen? Ingen enn, det er preisen til å huske om det, og kom alt som en løte, til alt leie. Jeg har alltid at jeg er ferdig at sette en spurning så. Til de av dere som kanskje ikke tar sånne undervisninger, husker rått og bare og beiner, husker først i alt løve.
det några forstrater som tid kunde lyckas man säga när det av dessa forstrater som är i läge så kunde vi för att också om att stitta arbetsveckorna. Jag hade vi börjar lucka vi binder först rotera akkurat året. Ja, binder först. Nej, nu är bara tens över här. Rejer, jag har inte stoppat det. Jag är lavor. Nej. Ja, det är du spyrst om det är några forstrater har terror läge så du kan sitta arbetsveckorna. Ja, jag vill säga det så att självande och vi var nämligen en fonte och fick så frågor framlagda ta för 4 år sedan deras långt. Och vi spurte oss han relevanta spårningen alldeles så att ja men alltså går så länge ner lösta sig affärer. Alltså hur tjejer träd då? Alltså hur två träd till dömes så. Och det var inte svärt att det här man kan några grönliga om effektiviteten ös för upp ta det för långt och ner. Det är ju alltså visst det löser för ner efter tog så bara för att nå ner inte det löser så mycket. Nej, det är alltid en relevant spårning. Visst det verkligen är så effektiviteten för upp. Men det är inte nu att framlöslaboratorn ber det inte till. Du tar skulle mera folk in att framlöja hvis det annars inte automatiseras och vitlöjt och så. Det är färre hämtat, det vet vi i framtiden. Det går kött till lötene. Men det som jag vill hålla fast vid, det som är områdande är att det är nog av arbetsorsk och arbetsplatsen så att folk trivas och har stunder till det de gör. Det som jag hör från sälja rökta startfolket, det är nog här största press är, alltså det psykologiska press och så vidare. Det är att de inte har tid till att göra det som de öjar göra eller det de vilja göra och följa sig sliten, alltså salaliga sliten till det inte nå att de gärna vilja nå. Det är en större troblöjning. Och så lika må jag säga till Axel V. Johansen plejade att säga att inte att det var ju några fyrtrycker, några värsta till dömes som prövar att stitta arbetstiden att ha lärt för 4 år så igen, bara inte att han har väl. Och kvart hände, ja, tjänastan blev värre, kontan blev onökter, och startsforskningen för en atter till arbeta fotla viker. Så det är inte bara gera stingen. Det har större konsekvenser. Ja, men det jag tar inte i öliga väl i månaden eller trutchar halvt år, men det är så avskaffa kvar det. Känner du en av fyrtryck som har det? Det är inte bara läsas över. Ja, nämligen. Det är för frat i atter. Det är inte kanningar som visar att produktiviteten går så ständigt ett eller växer, men det är på virksam. Binder Johansen, kvart hej skulle till för folkaflocken för in och hukte på möjligheten att stitta arbetsveckorna eller era matar hitcha att färdig arbetstiden om veckorna. Jag vill kanske ta att här som vi börjar. Det är ju en sammanhang av spårningar och vi hade inte till rätt att vi politiskt för in och ansätta arbetstiderna helt något som arbetsmarknaden var bäst. Och för att ta att det som bara säger till ändan så var det så säga att han fyrtryckaren som alltid han menar vi som stitter arbetsorganisationen här har stjärnan själv ut i minnen sagt att det har inte gått hosskott så att det kräver också det att varje parter av arbetsmarknaden så heter som har gått hosskott och det som man öjer helt är alltså kortfalla röjna gera så långt som att så arbetsmarknaden inte blir samtidigt om hatta det är att göra mer flexibla arbetsmarknaden här man färdas mer truna in så la jag sig faktiskt som trivast och det är själva innan röktar startfalls rektar öke att man ska göra här tingen här på så att för att ta som om vi hade inte rätt att man för politiskt in och assetter arbetstiderna men hivin så skulle vi röna helt hinvägen att röna bättre som truna. Jag kunde spurt ja är det bara ganska bara skulle lyckas läcka här så får vi lyckas som räffilsen efter det. Ja, Siri Stenberg, du är en vimarsing. Ja, en vimarsing, ja. Till mamma är så tingen i helt och är samfällen i helt. Och hur så rekryterar du in till ett öke som är ordentligt spärs framan ontan? Alltså det kan vara något ting du kan göra. Men till anken är vi om det. Att hvis du ska få ästni unga ståaste förrjön, kappingen om arbetsmägna är öljehör. Och hvis du vet att det har bättre sumtor och i Ören London, stitter arbetsdag, högre lön, det kan vara flera andra ting. Så vi också nødt til å ha time og tenke noe. Og kunne helst bli ved å leve ved at folk ikke vilja arbeide og så grunnleggende tjenesten. Ta løte, ta hese størven ikke er mannet i. Ta bryter alle arbeidsmarknaden sammen. Det er akkurat hese folkene som gjør at andre folk slipper til arbeid. Så at de som er sjuk vil anseie eller rukta i og de som er gammel er rukta hjemme og botten i badnagæren og så er det. Och skola och allt det. Så mamma är så det som li och att få ung att välja förjar, få kvinnor att välja förjar, att vilja vara här.
Hvis det er en priser att betala, att man betalar kanske 1 timme nu, 1 timme om 2 år eller ett land, så må också vara villig till att betala den prisen. Det också må göra öjlor i folket. Och att det passar av arbetsomkvarven. Så det är ganska inte en kostnad. Vi då inte så att det är en stor kostnad. Den första timmen så vi inte så dyr, men det här har varit alla meningar om det. Men långt du inte upp så inte mer värt att du ska la folk in. Men det är inte alla ställen näka pjölsten i röver. Så man kunde pröva det av för att också slå av antingen grafisk öde eller innanför ett startsöde. Men det är akkurat som man vill en gång pröva för att veta hur det kan rycka. Det är visst ju i att om 5-6 år så stannar det sig att gör det inte för. Samma för grund. Ja. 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 Alltså är halt alltså ett som är jag vet inte skisma, men alltså här stannar vi faktiskt och vittgöra och har kvävet halta om det har vi skett Thomas arbetsvik men alltså det som har be om det som har bruk för det sitter nu i salen. Och så kan man ha olika meningar om det. Men det är ett inskriv för arbetsmarknaden och det ska sökas ut så att så nämnde bara det alltså det privata marknaden. Nej, halt av Axel. Att det kan inte vara en troblad. Men hvis vi tar alltså fiskarvirkene som fläckarvirkene, alltså föringarna tar bäure ju fisk och leipe, så funkar det trillebörer, så funkar det truckar, transportbånd, allt man kan se och tältjält att det är en process som egentligen ger minne bruk för arbetsfolk. Jag var gott vid att bruk för någon folk. Men och så halt inte det att som Siri säger att man ska färra och pröva små och kanske ta en timme annat och lukt till 20 timmars arbetsvecka man snackar om. Men hit att man prövar det och jag vet inte om det ska vara geografiskt men omkring arbetsplatsen här som man helt till att det är mest tarvrat och det så att vi till senaste väl att vi till att man kunde gott pröva det och här kvar salarliga trust det mest och arbetsmässiga. Att man får in och pröva det och gärna garanter, ja. Jag har inte geografiskt, men till dömes här som tar truste mest i arbetssektorn, här som man är mest brukligt. Ja, Axel Johansen. Ja, Malta 4 är så Petter. Ja, men alltså jag har fått helt fram så jag sitter arbetsveckorna och jag gör det och jag för nu 20 timmar. Men vi håller jag gör det även några år. Tror jag tar jag sagt så det för äckligt som jag arbetsplats så kan det att det inte rycker så väl. Men tar till sagt det ser ut att vara tro på att samföra neckfolkar ute med landa kommunala arbetsköpare är oanmyntliga här. Allt tar vara här är emot att sitta arbetsveckorna en kvart och i privata arbetsköpare är. Och till neckfolk här som är emot så är det upplagt att röjna några arbetsplats. Det kunde vara en bostad allmänna version av sjukhus, ett litet sjukhus, ett av de smärre sjukhusen och ett röktarhem och kanske bara skrivstå i arbetet. Så rätt ja, så tycker jag så lyckas det till att när åt där och hvis det lyckas väl, tar tycker det för att göra så kan det kanske samföra allt det som är som det. Tid skriver nu i samgångskjall, nej, inte samgångskjall. Vi tycker välskra, Janarflockren, att nu skulle vi sätta hål av arbetet, sitt arbetsvigna. Det är inte atter i forhold til at det stod i samgångskjall at arbetsvigna skulle stittas. Kan man det vi sätta hål av arbetet? Ja, det vill säga hålla arbetet. Det är synteskaft år att man inte sätter hålla arbetet. Arbetet är faktiskt långt över igång och det var igång kanske de första 2 åren nu så väl ska någon. Det är så där menas vi till att vi framvägs halta vi skulle alltså för igång via sitt arbetsvecka. 9 mot 20 timmar och det ska göras under några år. Men vi hade det ösne vi och hade ända vi i samgångskjall någon men vi fick inte halt besägen i samgångarna. Så får vi se hur så väljer en väldigt hesa affär och om det är mer lite lagtition men en akvar för Janarflocken så var det helt säkert akvar för arbete för det. Jens Rama. Jag sitter samma som Axel att spännande så tycker jag väljaren för att välja här alltså och ständigt står vi här i kväll att och en verklig man säger nej till tjejer som arbetsvecka politisk myndlagen solpastor man säger nej till lön under utbyggning och man säger nej till sjukrökta föreningar och lockout här åter till arbets alltså vad kan man förvänta alltså detta böter så inte om trunaj. Han ska gå spårningar för svär på här alltså vad förväntar man alltså kan man bara så negligera en stor part av arbetsmarknaden? Det skildes. Rosvang, du kan
svär på det här Jens eller ja. Det tror jag att vi Kvärt av dig. Ja. Kvärt av dig allt. Jag skilte det där tolka Jens säger. Alltså man säger nej till stitt arbetsvecka men samtidigt vet man att man har en nekvonssektorn också uppsliten arbetsfjöld och man inte ser halt för i arbetsfjölden samtidigt som man är trott arbetsmäge. Man säger nej till fackföreningen. Vad väntar dig på sjur? Ja, man är trott arbetsmäge, mest så ska man så straffa verande arbetsmäge upp att det mer att fi samtidigt. Alltså är halt faktiskt att sitta arbetsveckorna är mest atsockande och kontroll. Alltså det är de störvena här som du hever det så här jag känner själv 8 timmars vakter och du hever några pauser eller näka alltså och ska till tandläkaren vid baden ja men så måste du inte ta det fri eller avspaka till här till troplast halt är vi här 4 timmars arbetstiden plus det att man arbetar vakten som gör att det är riktigt att passa samman och det är en av orsakerna till att jag inte tog under vi att det var just vi lov att vi helt gör att det för här bölkarna som här som det verkliga trångt till och jag tog jag vinnan och det arbetet kom omgående jag mål. Alltså vinnan vill det vara vi att i stora mån är 23 timmars arbetsvecka av privata arbetsmarknaden. Jag vet gott att onkel för att motmäla tog, men i kvosser till sjukvårdsfröingen och öron omsorgarna starsfolk och nomsfröingen. Här är det indiskutabelt att vi stadigväck har 4 timmars arbetsvecka, punktum. Och tog ejer vi att räfesta det. Tack, Rotvang. Axel är först och så jag vet inte hur det först av det går bara Axel titt på få sista året vi har en runt i träd här dit allt är lucka det som av patlen så vi tar han minuten som man ofta ändar vid att 2 minuter till alla skinast Axel först Ja, bara håll stått till alltså Jens och Rannar Venja och kanske arbetsmännen generellt men kanske sälja till som arbetar i omsorgarna och storven någon. Alltså hända samgångarna häver giv och skattalat att la mer lönt. Vi tar giv lönar lite till hälsohjälparfälla, hälsoröktarfälla och pedagogerna och vi har samtidigt lön under uppbyggning till en kolskolan och så. Så vi våra kommuner inte klarar att ta närmare in i halvt av januari, men det skiljer lön att vara klara till sommar och så efterspårningen blir lika stor som ta vuxte sig omsorgen att ha så för det lösa vi ska inte lösa allt, men därför lösa en stor anpassning av branschen. Tack för Axel. Och bara här det senast så tar jag en liten kaffestek att man bara Ja, ver en enda runda nu i häst omfär nu. Nej, vi tar inte enda runda nu. Okej, jag är så tätt här nu annars tar vi enda runda. Allt bottnar sjåande i pengar. Alltså, det säger sig självt. Kostar detta mer? Ja, men så har vi inte råd till det vi en stor underskott i landskassan. Och det är nog årsöken till som Rottvankren jag har sagt till att sälja kommunala arbetsgivarfälla var öliga harste mötet tog att de kommer nog att betala ja, en öliga stora prisfjätar visst det är så lös att det kommer att kosta mer det ska fler folk än ökat till det var färre timmar effektiva arbetstimmar så här. Så det är väl allt som pengar. Och det som är väldigt underförande samgångsskoje är för det första till vi underskott och samtidigt har man sagt nej tack till 230 miljoner kronor. Man har alltså kunnat haft en bättre välfärdstjänst vi tar med pengarna. Rotvang så släpper Sverige. Ja, nej, bara ta emot kommuner. Alltså kommuner hade nog varit det som det löste sig bäst för. Det är ju, hvis man stitter arbetsvikna till Ötlån, alltså det är ju den största posten som för all lönnetjocken till kommunskatter. Så det är nästan med runt till kommunen hvis arbetsvikan blev stitt. Det är inte kostat dem det stora. Det kostar dem mindre än land nu. Vi har en spurning fra Ahøren, fra Wilhelm. Kjørs vel, Wilhelm? Jo, takk. Jeg heter Wilhelm Skallan, jeg sitter selv oppe for midtflokken. Jeg har jo en spurning til alle flokker. At jeg bare vite hver flokker er helt tydelig for stadigvæk at for at lunsje pensjonsalderen, altså opp til 90 så fick jag säga hålla pensionstjärje ja. Ja, det är bara att jag får så tjej till det viktiga så också jag kunde lyckas så för hinna inte noisen ja. Vi kunde gått helt stort och det var helt stort tror jag folk har bruk för en stäcke. Vi börjar vid beinen och kör ju hända vi. Beinen. Vi ser att det som fackföljen har börjat upp till att finna en sämja om det vill jag gärna. Så vi vill gärna finna en sämja som fackföljen om hur så här skulle skipas.
Tack för det. Ja, alltså sambandsflocken har pura grött uppskott, alternativt uppskott till hacka pensionsaldern. Tog vi menar till att hellre än att sitta nutja pensionsskipaner in och hacka pensionsaldern samstånd så som undanfarna samgång att vi sätta en och ett eika uskøyde in i samband med nysliten så gör så hellre lärt tej arbeta som har orsken och hoen till det utan att motråkna för till lönarintökna. Så vi möjligast är inte nej att hacka pensionsaldern. Under var samgångar sent ju så 30 miljoner eller 45 miljoner för 100 miljoner i alla land någon. Det svär alltså till att pensionsaldern ska hackas vid 2 månader. Så det är alltså centur ja, det ska vara jaun och att det är du just helt än bara hacka pensionsaldern och inte ut. Vet vad jag tar inte mot folkpensionerna så skulle ta pensionisten som orsk och tøyma arbeta, torskla arbeta och ta för att fortsätta välfärden framåt. Lösning samband chat ju hotla snuja sig in i instansterne vad är som bor här. Axel, du har ja. Ja, tack för det. Januar var hellre vi skulle färra att till det som vi släppte champions ut face night Jan. Jag hållte nog kört med de allra flesta fagförlönen i vår så att det jag tar att ut face night Jan och det är att pensionsaldern hackar hållt där 15 kvartal. Sjön ska stäcka innanför. Men samtidigt skulle göra att det här skiparna bättre för det som är nysliten. Det är en skipan framskottet pensioner där, men skulle inte än bättre. Det är vi som stannar här. De flesta jag kunde gå se. Kanske som Peter har haft mer kroppsligt arbete några år, jag vet inte. Men det är några som får att arbeta som 16 år gamla, det här var kroppsligt arbete så ser att löve att jag kunde släppa från Arden vid Donner. Så det här var en mer flexibel pensionsalder. Tack, så Peter. Ja. Jag var 1 år gammal första för i Aura till maskinbåten. 30 kronor fick jag. Pensionsaldern ska inte hackas nöj. Alltså det blev gjort en sämne 2018 och det är hålla fast vid det sämnena. Och så har vi någon samma politik som samband i akkurat att tog öknen att vi menar att det ska ha löv i arbete akkurat lunch det vilja utan några motråkning tog att vi söker pensionerna som har en rätt. Tack så Peter. Siri Stenberg. Ja, tack för det. En av orsakerna till att man alla tøyna är nötter att ta som pensionsaldern är en tøy man har forskat på pensioner. Det man inte glömma att det är ett av tøy som ger och till största halvförs avbjörngan som går över över. Och kunna gott hålla och till ta semina som var gjort i Achan, men och kunna äsna gott ta under vi att gånga sin showtaret. Och ta tog ju under vi ut i samgång som går vi och nu. Och vill jag se att det äsna har att man har en goda skipan till det som är sliten och att det kunna föra till av pension eller fyra pension och äsna till att man kan få utgång till det efterlöna som man själv vill spara upp hvis man föra framskunda pension. Det man äsna kunna leva gott att man för fravägna alter och fravägna alter som tja lanten någon outitjon och till fler och fler som väljer att arbeta långre och utsätta pensionerna och annat. Så att det har väl nog inte snackar i om det att pensionsaldern kommer häcka. Diskussionen för mer att vara alltså gå så kort. Ja. Tack för det. Lotvang. Vi var via hacka pensionsaldern tar vi tackar man nu Seichan och vi tar i syre kom vi så första uppskott om hacka till fjärs så att vi ja så kom ett uppskott om 2 pension vi sa det ja. Så blev det brott till att vara halva kvart år, sen för 4 månader, vi sa det ja. Så blev det lacka ner och 23 år och vi sa det ja. Så är det att han nästa uppskott som vi lagt av bordet, ta för att vi eisne säga ja. Tack Lotvang. Ja, Jens och Rama, har vi tagit en stäck? Vi kan tänka. Och grå helt rätt och grå välskra att ha tutninga mikla likasta att folk som mägnad arbeta till släppa arbeta. Till andra grundlag för att tvinga någon av pension. Och så skulle jag ta och en time som omkring haft i tarnai. Men jag må ta en snack om pensionsmålet. Jag säger att min flockron och det är inte en beställningsspårning från Villen. Till två sida. Min flockron är totalt emot två som sambandsflockron och folkflockron alla. Att man ska föra och täcka av pension till ung. Ta damen inte till att man ska kunna bruka pensionerna långt nu till att bitcha för att man ska bära två. Man ska ha en god pension. Hon ska få fri. Og samfunnet skal gjøre vidskiftene såleis at de som ikke mekner at bytja i det, de slipper bytja. Man skal ikke pilka pensjon.
Släpper det så rätt. Du släpper så att det beina vet vi tar ja du fast lugg år att bara vi tar en spurning att säga att an hur kan han det ja. Er det? Ja. Nei, det snur seg ikke om person, det snur seg om arbeidsvikna. Så det er vi kanskje kunne arbeide til vi vil ha fjers. Vi har noen stående her i førjen, noen danskere stående her i førjen som alt har skjedd til arbeidsvik. Jeg tror ikke sånn at de er så ineffektive til de arbeider skjedd til meg, imot noen andre som. Og jeg husker også når jeg synes det leier, det var en telefon, det var Jakob Vestergaard som satt der. Han har til privilegiet å kunne arbeide skjedretømmer, men han sier nei til at vi andre kunne få en skjedretømmer arbeidsvik. Og jeg halte at det er ufattelig at vi stadigvæk i førjen i 2026 diskuterer hvort vi skulle eller ikke. Atlas er det som de om å kunne arbeide skjedretømmer. Man nästan nu att säga att man bara blir en dansk stående i färgen så man får en arbetsliv så man kan ha familjeliv och arbetsliv hänga samman. Tack för det. Jag halte att vi tar tryen upp att han nå. Jag vet inte om att det är mer än vi märker en spurninger. Var det en spurninger? Vill du ha folk för halta till det? Det kom det gott. Ja. Det har diskuterat ju en timme nu. Ja, det har för det kan det. Men vi fortsätter ju i 18 år och det har varit ett naturligt framhåll även ner. Så jag vill säga tack för vi märker spurningen. Vi färra att ta tryen upp att det här. Men vi tar stetchen nu. Jag hade faktiskt bruk för det. Och jag heter Aron om jag också om flera spurningar tror jag vi kunde sagt oss lätt upp för nästa flera spurningar runt 2. Tack för det och vi hittas efter här om en kvarter ser vi då. Ja, kvarter.
Nu? Ja. Vi får att börja efter. Vi har till klockan 9. Jeg har vi skilt av lærnen at det helt nekver, eller hvordan nekre spurningar ur sjælen her. Så vi börjar lycka till vel, når jeg finnes her, ja, på koppen, et eller annet. Ja, vi börjar vid Mari Antonsdøtter. Hon har en spurning. Kjør så vel, Marie. Ja, jeg også spør Barer og Beiner. Til meningen at røkterstarfolk skulle betale av karmen for at folk skulle holde loven om fullt og ikke bråte loven som de gjør det dagliga. Det blir ikke til å arbeide 4 timers vakt under vakterskipen. Skulle også betale det selv, for det er ikke arbeidskjøren som skal sørge for at karmen er i orden. Alt annet gjør unge mening om munnet. Hva sier dere bare om det? Ja, takk for spørsmålet, Marie. Nå var det så heldig at vi og Marie Berg og Florida 13 øyne har vi gjort gitt døver, og så fikk vi den fragrønning om hvordan hvert hong sammen. Og det som sitter etter det er, og det er det som jeg har lagt mest til, ut fra, ikke noen røntgen på en løs, men ut fra tøymen, som stander, eller nærmest kommer, hvordan røkten fungerer og ikke fungerer, det er at mangelen oppå tøymar, starsfolk, gjør til at alt blir stresset. Til at du sier til at vi har unga pauser, altså det blir ikke til. At arbeid 8 timer pauser, det klarer røntgen. Altså du måste ha en stegg i midten, du måste alt for en et og så videre. Hvis det er trobløyken, så har vi en helt annan trobløyke og atikkere arbeidsmarknaden som må løses, og det skulle det ikke betale for. Hitt, om det er så løs at tid vil jeg kjøpe dere en tøy med eika, og i frytøy eller hva det så er. Ta måte etter må ikke være en spurninger som har i midten av arbeidsmarknaden. Nå har tid jo finnet lønner litt, omkring av dere, atikkere bøkken. Ikke alt, det vet du, Elva. Men omkring vinter. Og til så en måte gjør det på, hvis man mener løgene er å skaffe seg sammen. Men hinveien, hvis du vil ta henne, færre tøymer ut arbeidsmarknaden, onker skal betale det, og jeg halte det ligger best ut i arbeidsmarknaden. Tar vi begynner politisk blant dere på, så er det jo onker som fær, onker som ikke fær. De onker er langt ned i 38 tøymer, 20 tøymer og så videre. Så det er øyelig trobelig gruppe inn vil og si at vi betaler. Det er ikke man rekke av igjen, da. Beiner? Ja, jeg vet ikke om vi skal lette oss rene jeg har som bare sier, men det er pure rett at ta og i startfaksen renna, så kjør som det gjør ofte at tikkere røyke, så er det også nægget vi normeringsene. Og det er også nægget vi kasker hvordan penger kommuner sitter og i et røyke på, og at det er imske arbeidsplassene. Så det er avgjørs nægget som samtrøy at det er man ikke arbeid for, men hiveien, når jeg betaler for det, hiveien, da det kommer til arbeidstøyene, så halde jeg fast vid at det er jo en sammenheng av spurninger, og det er noe som parten av arbeidsmarknaden skulle finne til. Men akkurat det er vi kvilltøyene, som du nevnte, det er vi kjenner det fra strandferdselen og stande, at det er avgjørs noe som man øyer at gjør noe vi, og ikke få normeringsene opp på plass. Takk for Beiner. Vi har flere spurninger. Ann, har du styrt du? Ja, så er det Sanna. Sanna, du kan spørre. Ja, hei, god kveld. Pedagogfellet. Jeg har vi hodet å spørre, kjenner til støvende at jeg sa noe, til å nikke? Bøtten ble vaksen, så. Ja. Beiner tog først kanskje kjøtt i gang, så hinnet er ganske lio. Nei, det var alt. Men vi husker, jeg kjenner til det faktisk rett alvorlig. Nå har vi ikke pratet vi tykken, og bortsett fra rått, henne har vi haft året, så to verste sinter. Men jeg husker, jeg ble sinter frustreret da jeg hører at jeg sier at det største motstå parsen i vi skjer til å stritte arbeidsvik og til kommunfell etter kaff. Arbeidsgiveren, ja. Og det ble vi øyelig bekymret om. Og så husker jeg bare, jeg halte de fleste å vite nøkkelundet hvordan støvende det sånn er. Og hun er ikke helt ørevis enn røkter noen. Jeg holdt om til øyelig større fokus at her øke. Jeg tror jeg påstår at det stående øke er en av grunnsolene under arbeidsmarskene i Førjen.
Jeg tror jeg påstår at hvis det er sånn og ikke koppar, så koppar at de fører seg arbeidsmarknaden eisene. Og jeg kan godt fortelle at sommerstedene det slett ikke så rævlig lengt fra. Vi missa støvått meira og meira fagfolk av det som økene. De færre som rymmer helt av økene i høver, som rymmer i ånder størv i underlanden, som færre inn i skolen når det arbeider. Så arbeidstreitene og det som økene det alminnelige herrer i det. Så det hit, så igjen, til at vi har noen mennesker som bunden av det som økene. Vi har noen bøtten i akkurat samfunnet som høyre eisende til nevna i omkrons lyttel setninger. Men det faktisk rettelig noen bøtt som ender ut i psykiatriene. Og så tåser vi om vi må køre mer penger inn i psykiatriene. Vi må sørge for at psykiatrien klarer loftet øtlen som kommer. Og jeg undres iver at man ikke, da man husker årsøk virkninger, hvor kommer det ut i psykiatriene? Det min større spørninger. Det vet vi. Ikke begynner ta baden i 20 år etter 12 år. Det begynner lengt å det. Bøtt som kommer ut i psykiatrien, at de har viten at det sånn noen haft en vitan om i flere år framan undan. Og så til min spurning. Ta i arbeidsgiveren meter at det ikke nøyt å gjøre et inntriv av det sånn ikke, så faktisk bløyer. Det så, har tid å arbeide av det sånn ikke? De kunne eisne nikka eller rista av høtten. Halta tid at de har arbeid av det sånn ikke i fargen. Bøgnløs. Ja. Vi kanskje komme her til nå at det sånn ikke skal legges inn under et landteater? Det min spurninger. Og spurningen støylaver til faktisk ja. Vi kunne begynne hesten enda noen Jens og for handa vi eier landet at jeg større arbeid av det stående økene og i sørste enda ta iver det stående økene. Truslig her, ja. Landet har jo skilt av filteri, en etlis funksjon, men fungerer det så godt at det ligger under landet noen, eller hva? Det er innskyldt, blir det bedre så kommer under landet. Så jeg mener, sitter jo understå her, man sier til at han har skjedsutvikken til en sammenhengerspurning. Men ta jeg så fagfølgen samrådet til en eller ikke samrådet til en sånt mål, så det tvinget til arbeids. Så jeg synes ikke sammenheng jo jeg snær. Nei, altså vi ikke visste at det var for å løse noen troplegger og kører det under landet, men vi tog som noen hårdt i kveld, og har bare hårdt, så godt som bare hårdt utan omtås. Men Jens, hvis landet hever en etteransande leiklod, när kommer det så här till att det för frågor etteransande till att gruva in? Ja, det är spårning. Ja. Men jag tror att de är inte kom så långt. Ja, okej. Lotvang? Nei, til spørningen om landet skal ta iver atter, jeg vet ikke, jeg har svaret nei. Jeg kan ikke ut fra at hvis man har en ytla fungerende stån, eller lett noen å antake man har en ytla fungerende stån i Kvalpa, så det torrførere å genga her og i middelen folk og mammer og foreldre som lokalpolitikere i Kvalpa uten å gjøre nægge vitta enn å sitte ute i Tinganes her i havn. Jeg tror ikke at nødvendigvis at det har blivit bedre av at landet ivetog det, men at landet ikke er en apert og å sette en standard, det er en god spørning. Det er deilig storene ikke sanne om det står nok. Det är en bra spurning till ofta har landet haft en etteransande leiklod mot kommuner i samband med andra ting, men landet har ju mäkna görsnäka, alltså i huxum kommunal ettlit och så framvis. Jag vet inte om det är en större spurning, men Siv Stenberg, vi kan fortsätta vid här just nu. Ja, tack för Kan det. händer ta i kommunerna ettla vissa landet är en tropeläga som inte blir löst ut i kommunen. Ja, jag har alltid att det är en ordentlig allvarsammare spurningar. Och alltså grundläggande i alltid faktiskt det att välfärd tjänster skulle vara till landet någon så man tror att det är att utla något ens. Men det princip är hur man brott i flera förhåll och det har nog ölla ringt att backa till åter. Men alltså där står nog inte är gott nog lagt ut till kommunerna, men landet har stadigväck låna. Och kan göra några ting i mån till det. Och spårningen är om man överhuvud har ett led till ett. Tror man att normeringarna är som det skulle och så är och kvart skolan normeringarna vara här öle nog läst lät ut till kommunerna är gosar mycket mening
Og så det betalar starsfolk en pris för det, men botten betalar en sera hög pris. Och till ungen är ju till att ett väl normera batnagars öche, där står öche en den största förebyggingen är motor att få för något på psykiatrina. Så tingen hänga samman. Vi hade gått då för ett sucha tingen och en i halt. Man tänker akkurat som ja men hur är stor akkurat det här som står någon så gör man och vet men man ser inte samfällig och en i halt. Och det är alltid faktiskt en ordentlig stor uppgång. Det som det nu så det helt säkert något stan i landet och där står någon fungerar fint och det går gott. Och så det här det är öliga ojant. Och är nuktande för år 2026 att några bot hava ta nog troplare en några tog att man har några strukturer som man inte vill ordentligt göra upp vi. Så jag har alltid ett allvarligt mål. Samarbetsgrund. Ja, tack. Jeg nekker ikke da jeg det var spurt som kjente det sånn at jeg kjente det så ikke så vel som tid gjør det. Og hvis det kommer noen spørninger ut fra tykkere vitan så er jeg helst det som kan oss, men jeg kjenner til hese tropleggene. Jeg kjenner til folk, jeg har folk i familien som arbeider der sånn og eldre økene, og kommer nekker midtelen her, og vet hva troplegger er. Vi taler ikke til at landet skal ikke ivertake det. Men vi tar i okkara velskra hesfer, jeg vil slå fakka der kommunale åndene. Vi skal styrke og her hukser vi om helt ned i 5 kommuner. 5 sterske kommuner som nekk bedre klarer at teka hendur om et her. Jeg tykker ikke på at landet klarer det bedre enn til dømes og en ordentlig sterk kommune. Og så vet jeg også som min sier at det er moner, altså det er ikke alle stedene jeg tror klokken så større, men her er det et annet ting vi, og det er normeringene, og det er også lønnerleie. Lønnerleie er sikkert vi også i nekkoføren til å gjøre det stresset som nekkoføren i arbeidsplassen. Og tog det altså nekk bedre at vi firebyrger, at vi tar hånd om det helter enn at vi kommer ut i psykiatrien av vi bæg starsfølge og bøttene. Så vi hvordan ser, har vi denne vevn om at styrster og færre kommuner kommer, og hvordan ser det kunne være arbeidsdyktigere. Men tar det nu stilla upp till landsens högsta myndlägga som löktingi ju så har vi löktingi ju några ampo. Jag vet inte om forskarna och pedagogförbundet efterlyser svär på kvart. Och hvis det kommer helt här ut att det kollapsar. Jag vet inte om det var akkurat året du brukte. Kvart ger löktingi så. Då man så bara vi säga nej att det ligger i kommunen eller för man in vid några störskare ut. Jag vet inte om ja, landet skal ha ett litet vet och ja och landet kan kräva mer av kommunen och tar man har sterska kommuner. Landet har ju lagt några ting ut kommuner som slett ikke makta. Og tar ju så fast några färre ånder, alltså 5 ånder till dem som näst sterskare, så kan du också kräva några mer av dem. Tack, Axel Jansen. Ja, tack för det. Som utgångspunkt så alltid jag att det som inte ligger ut i kommunen, så rent principiellt är det 24 år. Men i allt det stora avbjörnsen är att bära kaffe och kommunala arbetsköparfällare, bära stort av någon stock konservativ mann. Og til min ærlige mening, vi har givet lønnarlikt først og fremst for å hjelpe eldreøkene og for å hjelpe delståndøkene. Hvor sier nei? Kommunale arbeidsgiverfeller. Landet betalte 4 deg, alt, og det kan være det med det. 4 er trygt at man hever nok av starfolkene, eldreøkene og delståndøkene. Men det kom så i jøkkenen, men vi måtte velgjerne berges vi kommunale arbeidsgiverfeller for jøkkenen. Stytte arbeidsvikene det østene med det. Og berges med det. Og til østene først og fremst, og i tykkere økene, eldre økene, og delstående økene, og allmenne økene, og så videre, for at sitte nok av arbeidsmedlem. Så her ligger det stor avbjøring, og det som vi kunne gjøre noe ting vi lever. Det ene av det tar seg om forløt siden om arbeidsvikene, hittet det å sette normeringer i lever, så at det til kommuner skulle leve opp til. Takk for det. Ja, nå går vi til litt ting her. Bare Steinelsen. Ja, tack. Jag ser bara nu nämnde jag också till Stockholms konservativ men är säkert nej och från landet så ju så narskas kommunala ökning. Vi vill ju någon halva verbalt alltså. Vi så narskas då. Men det är sagt så är det sjön det akkara vi har det EU och Aperna och alla ökning i landet det som är lower reglerat. Det har vi lagt in och landstyrelsen. Och jag vet inte om jag häpper, men jag tror att jag känner så mycket till dagsson och ökning här som min abban gänka. Här har alltid det fungerar väl. Jag har alltid min lokala fungerar väl och här som Hinneberg gänka här fungerar det östen med allt för att glädja kvanta och utåt till så det utåt fungerar. Så vet inte
om det bara klisjéen eller inte, men som du nämnde så det öliga tutningar mycket att de bötnene, de yngste, få till nej och rökterna, playerna som de skulle ha för att komma väl ut i livet. Gånger det gale här nere så skilt jag att säga. Jag vet inte om det tog att det är mangel på startsfolk, mangel på normeringar, givet och händer det. Så det när man öra för in och gärna vid. Vi hade okkara godla så okkara bött. De skulle komma väl ut på den in i skolan och vi är från skolan. Tog till en stämförsing att det hade det stå kvar 1100 bötna bojlista till barnpsykiatrin och det kunde vi slett överhuvudtaget leva vi så till att de nöjs för samtalslagen för att styrka bojna vägen och få ta bojlistan ner till det vet vi vilka konsekvenser det kan få 17 i löven och ta dem ut i neck chailar tingen att ha eller att börja med salaren trolagon och färra så ut och finna era lösningar som inte är skeppna för resten av löven så till nej att vi sett in här och det långt här nere så det här det jag kan fatta det visst här kan hjälpa på köerna någon grupp. Tack för Beiner. Ja, nu spurte du Sanna om vi kände till Ötjö. Jag kan kanske säga att jag var inte den enaste, men jag kan att han som sa så inte i Bandanger. Så jag var ganska... Jag kan säga att det fruskaste minnen härifrån. Jag kan inte Bandanger som också sitter här annars höstne. Men så har vi också sitt i Början i Klagsvik. Här sätts vi i Trynnan en bøtten ung som heter Ötjons här. Och här forskningen nämnt av sitt så synna där Sanna. Så att ta fick jag störst inled och i ta Ötjö. Och det som är också det som har upplevt det här. Alltså det är ju det att han löjklund som kommunen här. Det är också fyllt att det är tredjnar som är i dagslandet. Och det är också gåar söver dagslandet i förrjön. Här är det väl. Men hiven så är det också här det gånger värre. Och man kanske helst klarar att fylla hasen här tredjnar som man sätter. Tror jag man kanske visst det är näka i all själva det ska lite komma någon är det näkas land kan göra så det kanske är så stränga att man fyller lån som hon är sätter det till att det är till sjön tror jag så kommunen är klar fylla lån som hon är. Tack för det. Jag häfte med sen vi år i etterlit. Alltså du spyr jag sen du bort ganska är det etterlit att dagsstunden är någon tja land någon där. Hur har vi etterlit vi tror? Landet har ett lit. Har en landsor som har det. Jag hade att landsor som hade skolamalen som har det. Jag hade minst för att ta jag väl så landsor som har själv. Okej. Men kan ju lyckas släppa att vi märker här vi psykiatrin nu nämnde bara där och Sanna nämnde isne och pressar bort nu till psykiatrin. Tror jag för vi har ju haft uppskottat tinche om att göra en brötning i en lov som blev samtyckt av färden samkonge. Det här att lattar troplagar, salare troplagar eller angest. Här ska man kunna få åtköpus vitcher. Från 15 till 35 år, 40 år samtyckt i åker. Men det blev så dåligt att det blev minkat till 15 till 25 år. Men det var stick och emot i alla tillmälens. Så salarfröjningar, lejande salarfröjningar av landsjukhusen och lejande salarlakning av landsjukhusen bor vi och bönar ju om att det blev att det inte nyaste marskvär, att 15 år marsk blev tidligt bort. Det blev lyckats sett igång. Jag har truttar ferier haft uppskott fram med att inte om att bröta det så att man kan så Sanna nämnde finna det beina väg. Så det tutningar mycket. Du kan gå finna det som tror jag är gammel eller få en misstanke. Nej, det skulle jag vara 15 år och det kan få åtköpet salafri. Så här är en ringta sitt stand och lust efter mannen som ätkvöv emot och sånt. Tack för det. Ja, det är ett absolut ett allvarsmål, men tack, men är nödt att lycka att hålla det inåt arbetsmarknaden. Jag bara lycka hur lite avslutat vi mäsching till orda gott genast. Jag också bara en nomsfrönger klarar ensam att arbeta vid botten och ta det 2 och 3 år. En nomsfrönger eller pedagog kan faktiskt göra hatt arbete så mycket väl att botten inte ändrar ut i psykologin. Så det är det som är mitt poäng. Och jag har ju det tider ett samt här om att det blir tid att göra några vi normeringar och det är jag ordentligt glad för det. Jag höra och det hoppas vi skulle arbeta vidare vi. Tack för det. Och tack för. Men det är just detta som du säger att nomsföringarna finner det ut i. Här är också galet. Och man släpper eisen lärare. Jag upplevde att målagt eisen lärare kommer och säga vi nöjer att få hatta batten. Men hur kan det inte vara åtköpes? Att han 15 år gammal kan få det åtköpes. Det är fullständigt gagag.
Men man stemmer emot. Takk for det. Ann, hei, du har flere spurningar. Ja, Sunde Selfoss, gjør så vel. Ja, tack för det. Nog glad för att Axel och Janne nämnde om att det ger några röntor ut i Imsastan och allmän arbetsmarknaden ganska helst till att finna ut av om det löser vi just när nysätta arbetstid. Jag minns för nog så nägvånaren nu att röntna att vi runt att ta vi först arbetsmarknaden eller vi och arbetsgivare om till att nysätta arbetstid eller kan man göra det i Island vi en pilotprojekt. Så kort det faktiskt nog längre tid. Jag ser inte att det blir flättat då men nästan. Hikk etter i det, det sett arbeidstøyene nere 36 timer og i ene. 8 at det ble sendt og rokning til arbeidsløntakere. Jeg husker at vi tar et problem da det kommer til kappingerføre, da det kommer til arbeidstøy, motvis føringer som bygger 8 landene. Jeg vet om føringer som ikke har hodet til å komme hjem til føringer, tog at la på grunn av at arbeidstøyene er så lenge, og til dette her vi har sammenlignet flytøy, arbeidsliv og familieliv sammen. Det var bare en liten vimerking til det som er veldig fyrr i det. Men nå har jeg atter til, jeg har fått til å spørre til at vi gjør ta i formannsrundt, Neivrøl, til at det er korsettet, trappetinge, som vi gjør, vi skjønner på noen. Det er så har jeg en av fætene av at folkeflokkeren legger opp til at allt det som kan privatiseras av allmän arbetsmarknaden ska privatiseras och det som var efter skulle nedläggas. Det var lika som här ta var. Så har det blivit sagt. Så jag håller att spyrja är du hinner flockarna samtidigt i att det som inte var privatiserat det var nedlagt eller så nästa som möjligt att du. Och så har jag hållit att spyrja Beiner. Det motorsägen till Mosk som nu ska i gång ta i finns valt det. Tack för det. Jag vet inte hur vi skulle börja om vi skulle börja. Kan vi släppa svära bara? Kan vi släppa svära bara? Låt oss få Beiner först och så hinna flockarna, ja. Ja, allt onkel då som motorsägen att det var okkur landsfolk i fyra ta. Det alltid det som en form av nöjsvärnet men låt det färra. Men nej, allt ska inte privatiseras, det ska det inte så då vi har haft en ska fätan. Först och främst tar vi ta som tar pengarna för in, då skulle alla först färra till och chatten välfärd. Det här pengarna skulle. Då skulle ner golvet, då skulle till och sjukhusverk och allmänverk och skolverk. Det här på vi skulle räffa sig pengarna att det är ankra funktioner som kunde gått vid vart att privata. Det är vi då snö öppen för. Visst det är till att det kan göras för en billigare pengar och för det som tjänast. Så vi skulle fasthålla åkara. Chatten välfärd där skulle vi men så är det kan vara snitt det åkara tjänst man kan utvita. Och i öron sammanhang alltså vid att lönsnämt matrikulering kan man göra det kan man göra bil så inte är man till stammarsk när man var till bedinst så ja. Tack. Kanske spurningen är mer kvärt kan privatiseras bara Steinelsen och kvärt ska absolut inte privatiseras. Ja, det är så alltså jag håller det ska vara så där att chatten välfärden jokon har vi så skolor eller barnabrev och yngsto alltså barnagarna vuxna barnagarna skolor hälsotjänster till ligger så de allmänna här ligger det fria eller bäst. Ta det så kommer till andra vidskifter omsidningar uppgifter imsons läge. Ta kan det väl vara att det är en ja bättre tjänster och kanske billigare till det är bara så att privat är en liligare skipanerna flyta alltså i mitten och göra tingen i Örvis så är inte allmänna skipanen till allmänna skipan är och synte tinkre och jag vill säga hon är mer stabil men tinkre hon är så skiftelig som han privata vinnan är så det är nog mer att omsidliga i Östland nu nämner han några dömer och det kan väl vara att det är liv. Men det är inte fänt av inlite visst för privat. Orsaka? Det är inte fänt av inlitslån eller. Ja men alltså att matrikul vill just alltså en privat eller en allmän stånd alltså är det så jävla farligt bara att vi just och det ska sjön göras vi skilja men det är frågan är det Lloyd säger det att en av största bussar är björn vid hava det har vi inte formalen i Augusto Jamaican alltså det är ju en fel men här hade ju vi att öskunden för allmänna så sett fler folk så det blev Augusto vi sitter troblas ner men det är 8 i förrjun akkurat som alla är såns nekvar uppgifter som hade kunnat vara röktar av det privata men chatten välfärden hon öra så lite så det allmänna här ligger bäst. Tack för det bara. Axel?
Ja, trusluga her, og bare trusluga. Ja, takk. Ja. Jeg tror ikke ordentlig så ikke helt precis hva det som allmänna gjør det som kan privatiseres. Da det kommer til utviding, så kan det være akkurat som ikke kjattende velferd kan utvides, men jeg hører rettelig ofte at det så løsnende på alt, da man hører nærkere borgere i flokken, men jeg tykker ikke at det automatisk vil billigere eller bedre. Men det kan ikke at man kan gjøre akkurat som ikke er noen kjattende velferd gjøre. Men det som jeg har hørt snakket nå, ungefär en løsende annen øyne, men det er det samme. Bæge fra sambandsløsjen og folkeavløsjen, til da man snakker om vidtgjørelsesrikt, og man snakker om private tryggingar, at de så ikke finner vidtgjør innan av så tog, så kan man kunne fære av landen til privat sjukhus og få vidtgjør. Det som vi kører pengene av landen, det som vi har gjort i søndags og årene, det vi har sett, da dette er livet 6 nødja kommunlakna vi taler, nødja særlakna størv av sjukhusversjonen, som kommer og sitter og bor i den her. Så vi brukar pengarna på att sända folk till privatsjukhus så får vi ångade bojutvinnar veckor för vi skulle styrka, hålla fram med styrka sjukhusverk för och ställen för att ta sig om att sända sjuklingar till privatsjukhus. Ta kunde vi då på sikt ta teka några förslagnader och andra hållstarfall. Men ta kunde vi på sikt få bojutvinnar veck. Så ska det vara allmänt och hälsoverk. Tack för Axel. Samma Peter Grund. Ja. Få at jeg året, så vil jeg at det bare ikke av at du vet det. Nei, altså jeg halte at det kan man godt, det kan godt etter omkring tjenester som betyder at det utlisterer, det skal ikke skje. Men at det var bøyligere og en bedre tjenester, det er en lærer, hånger det ikke sammen til meg. Det som man vil, det man vil utlistere, det er at omkring privater får en vinning av det gjør ikke ta vinning, og det vil lære hava det. Og vi så ikke landene rundt om åkken. Danskerne prøver å til dømes å utlistere sjukdomsflottningstjenestene. Vi er utrolig vanlige resultatet. Da var utlistere ranger av sjukhusen og jeg husker om at jeg kom inn av sjukhusen i Fargen, raktarøymen i Østene, og i mån til å komme av sjukhusen i her som til utlistere ranger nere, og en kolossale måneder. Det er nekk røynare her som vi har røntgerna og i fargen enn tøyder utlistere. Så man skal ikke utlistere bare for at onker vinnløsmauer skal tjene penger på det. Det er noen ting som skulle være allmenn, og da det kommer til folk, vittjer av folk og annet tøyler, så er det ikke diskusjon. Sier Stenberg, du har haft en daglig gang til førerske sjukhusversjonen, du Ja. kanskje nikka til om det regner i... Ja, det har alltid absolutt at det er god mening at det er førstarsfolk som gjør det, og jeg har alltid til noen runder som viser at det har man nesten færre infeksjoner. Så det er ordentlig god mening. Jeg har alltid til viktig å holde fast i at dere er i et sammansfast velferdssamfunn som skal bjøre utlån jaunbjøs tjenester. Det kommer til skola, og det kommer til badnagerar, det kommer til sjukhusverk, det kan være samfunn, det kan være flere ting. Det er noen ting som dere utl er vidt til å futja, til dere ikke at utl får lot ut. Det er alltid ordentlig viktig. Og hvis det er 2 ting som gjør stor for i fremtiden som til man hører ordentlige tanker om det, og til vi landsgjørende, til man hørst nagrafer, og til korsen vil en bundarstønner, man tåser om at privatisere landsgjørende, og omkring er som tid ikke tar fram at man er ikke brøytinger i SIV. Og det kan jo være ordentlig bekymret om. Det er helt sikkert at det er hvis du tenker seg til dem oss, at det er sjående ta vanlige brukere, ta vanlige husarhaltene, som kommer til at han bryser som kjører litt i midtelen. Det er ikke private for å gjøre noe uten å få vinning. Så det er noen ting som skulle være sammenførst som dere utleier fela, og det er ordentlig viktig at man blir ved å holde fast i det. Det er øyelig kjøtt at det er landet eller at han vanlige borgere som kommer å betale prisen for en privatisering. Så her skal man være utrolig verden. Takk. Vi takker helt stort, Ruth og Jennes. Ja. Altså, mer vidande er drottning Ingrid Badnagar i Havnstad, vi kan kjolds og ståner, vi egnar nevnt. Det er ikke lenge siden at noen hadde bæg i Badnagar og Vøkkestå, det er ikke i funnet. Vi har Lutla skola i Havn, vi har haft en skola av Velbasted, og vi har Adventistaskola før. Er du ikke så at det er så rævlig farlig at leta nekker oppgaver til private reka? Jeg halte til dømes, vi tar en avbjørn noen vi suttja at det står noe økene og det, at det er ordentlig avhåverst at onker rønte seg pura utenfor systemet, at reka en dagstånd og på onker helt annen måte og kanskje finne noen erfaringer. Men det betyr ikke at vi skulle nye på det allmänna. Men
at reas til privata av hæsen og økene, vi har alltid haft medvitande, rettelig velfungerende privata stående, begge til kommer til skola og det stående. Takk for det, Jens. Senast. Det kan svara helt stort att det kan vara att det också kan privatiseras, men det är att privatiseras, lägga samman, nylägg och så vidare. Det är lika som to omfördelar sindra borren. Jag hade också gjort något helt annat och också vicka för att göra förra större. Och här må jag släppa lycka nämna att vi är bara jag halta att också sätta Vaxtra forum. Ja. Vaxtra forum nyer, att finna ut av hvordan kunne vi gjøre førre større, hvordan kunne vi skapa noe nytt, stedet her flyt at fram. Og det var nok flere ting som sitter her, var sikkert inne til funter sammen vi går. Og Urslet bortsett tog, det var 100 oppskott om hvordan vi kunne sette nytt av stålen før. 6 boklingar ble produseret her, men så fikk jeg en vestmenninger, jag vet inte hur han fick ilt men han slet samgångarna och det enda så vi och jag hade att Vaxtra för en till ångan kom fyrsatt och jag har snackat till det men här är inte 6 boklingar fotlar huskott om hur jag kunde göra förr bättre och större. Så här jag vill helt för här en snack om att privatisera. Här är det ju normalt skuffunder i lagmanskrivstolen vet det. Det ligger du sa att du arbetar. Ja, jag var vidla där på det men ja. Vi alla kommer faktiskt eisen få några fler spurningar om arbetsmarknaden det även hövsevne har vi det ja. Hej. Ja, jag har en spurning om tryggt arbetsplatsen det leie. Ja, det är absolut godkänt. Ja, det är Jekvan Jakobsson daglig arbete i kringvarpen. För några månader sedan jag i kringvarpen alltså det täckning om tryggt arbetsplatsen. Här är 81 till vi om kontrollen. Först kaktuell är inte särskilt gav att göra som eller inte särskilt dagfört. Men vi tar flesta tullen som finns så klarar vi det räkna ut att tutlagen av arbetsvandlocken i förrjun, det vill säga avlockar här onkel dör. Och i förrjun är trutcharferer eller mer än trutcharferer så det mer än trutcharferer så ofta i förrjun som i Norrlondon. Och det är inte bara det är öle allvarsligt och det ser inte lätt att folk dodja men det är inte bara det. Folk får eisen skia, folk får eisen värrande skia, värrande nysättande arbetsförlägga. Och det som jag vet är vad kom dit alla det gärna vi att få bättre omsikterna av förskolans arbetsplatsen och om så är kvärt till spårningen som är. Ja, vi det är inte tydligt att alla får ta ordet. Det är det första som markerar för vill ta ordet här. Siri och är bara resten här. Ja, bara Siri. Kan säga till att det här. Ja, det är en ser allvarlig spårningar och hvis man hikker etter eisne hver tar fleste skener det, så det øyne nok for innenfor eisne eldre øyne. Så det flott skje, og til her alvorlige vannlukkene her folk eisne dødja, det jo åtilgjøvelott, altså i hentor. Så han hever en arbeidskjøver hever samarbeidslovene åpert av at trygt er leie. Så det akkurat så, hvordan får man så gjort at det har vært mer hilti? Og jeg har jo eisne til at till dem så till vi att arbetsetterlit är ganska mer uppsökande, kommer mer ut och har mer etterlit. Till ett som man i alla fall kan göra. Nu man vill ut om att det själva arbetsomforve och runt av brätta kunningen ut och man provar att göra arbetsplatsmätningar omkring stålen så till något man kan göra. Men det är otroligt viktigt att alltid att arbetsetterlit blir styrst. Men jag hade eisne till att till eisne något som också må vara fel om. Alltså fagföljen har eisne en uppgave att ha god trycktar om på och ha allits om på och allt det här stannon. Alltså att det är en felax uppgave att trycktarna är god. Men arbetsgivaren har hövus och apert. Jag tror inte det är så. Största arbetsättligt är i kvarfall ett mål och sig själv. Och att folk startsfolk har rätt an på att arbeta vid till dem och spela till. Så till ordentliga, alltså det är stora spårningar så här är nog ting som skulle till. Tack för Siri. Ja. Ja, ja, nej, men fagfällen ja, det passar. Men arbetsgivaren har samt lån i åpert av attention i ordan, det har han. Men jag har alltid eisen att de kommer in i en period här och så att det är folk som slett är i fagfällan.
Alltså det är eisen en parst av styrka att land och arbetsmarknad att utlära och att man gör det mer attraktivt att vara i fagfälla. Tack Siri. Vi da var Bar och Axel och så för till nästa spårning. Bar först, ja. Ja, till ungen ivium att det kommer till tryckt arbetsplatsen så är förjar etterbåter. Till ungen ivium till, men tror bättre är det flera arbetsgivare och det säljer det större företag som nu efter handen har tryckt där på hade ju starsfolk internt som skulle trycka att trykten och arbetsomkvar annars är läge. Så här är vi av vedtryck, vi är bara längt atterut in i landene, och vi sådja då i arbetsplatsen att till mera hvis du først åttaland hyggrar den arbetsplatsen så sørst du til at det gänga nek hakker upp i tryktene enn det gjør i fargen. Men tror betur er vi da vet han rett av veien, og det kan godt være man skal styrke etter litt og så gjøre, men jeg tror det er mera mentaliteten til føringen som er et helt annet sted. Bara till att få föringar gäng i Chalmey en arbetsplats. Det tog år att få det förstånd också viktigt det var så arbete och här som också kunde detta ner och ärva och så gör. Vi var nog östern fundet ju fiskmanfällan i 4 och jag vill inte klocka och höra till att östern för fiskvinna är det stadigväck allt för några skejer som händer. Jag tror man har ju en jomta, jag spelar en kooperativ och kör runt. Ja, det är du själv men tar sig inte. Ta fortälja att du för någon då blir skattgrim så slä. Men tror värre är det östern själv någon för några skejer som händer. Tack för bara. Axel? Ja, vi släcker lika Siri och om det kan spela spårning alltså i skånne för churches då vi ska ta som arbetsomkvar. Ja, vi är jag vet till nu. Vi är ju det fysiska arbetsomkvar nu och vi där det salariga arbetsomkvar. Så det salariga ja. Nej, är alltid att det är några erbjudanden som spelar in ja. Och det ena till så två ting vi kommer att politiker gå ser till styrka ganska arbetsetlitet så att det är ofta ute och hittar efter allt det läge och nummer 2 nu har gjort det en avtal senast där vi statsministern om att böter herra i landskassan i statskassan så vi kan gott hacka böterna nu. Men hvis man gör allvar som brott så alltid man ska också vara rösar som man huxar sig om mer än tvärfär och så är det här som Siri Stenberg också inne ja att vi tutning av få folk av limer i fagförlagen och tror här var vi med landa vi i Västskåne Jockon att de som är limer i fagförlagen till bäj allmän arbetsmarknad privat arbetsmarknad att de i kursen av samon vi en hammars kunde träcka fagförlagsgjalde fra i skatten. Det är ett öle gott höve att för vi är till att prata om det salariga arbetsomkvarvet som är ju ett minne skönligt men som kanske är en lika stor avbjudning som att det är och som Maria Antonsdotter är inlite hon nämnde det i inledningen inte så här. Beine Johansen kvärt alla folkaflocken att göra för det vi så arbetsmarknaden som ta viktigaste resurserna och i förjon överhuvud viktigare än fiskaren rockar vi är för folkaflocken kvärt ska man suggera för att bättre omstödnar arbetsmarknaden tar man inte också om det salariga parten. I halde att man ska läta folk till dömes få mer erbjudanden i sin arbetsliv att de får möjlighet att förlägga med sig att det är mer flexibla arbetsmarknad och ösen till man skapar nu bättre trivna man är trivna att och med starfolksna till att hvis vi samarbeider mittlen det är dansk kanning men det är också första som visar att det kanske inte att det är ganska samarbeiderlig så ser man till att privata arbetsmarknaden så är det så säger att 20 det är en lite kanske mellan 0 och 60 år med en dömes för hälsostarfolk så likt det upp här 16 år. 20 dagar var men öll allmän sett är mer än 13. Så det säger något om det att hvis man bättrar om trivnaden ut det gensliga tja starfolk eller rektor starfolk så kan man till döms ösnu spärra åter i hinna ända att vi för 20 dagar. Så att det är just något vi vill gärna till att ge folk möjliga att förlägga men se ta nu uppbyggning ta och påbyggning ösnu så att säga att det får några bättre förläggare och också får bättre tunna arbetsplatser. Jag vill komma över här igen. Jag vet att du har av för sin ödsnum salariga arbetsomkvarv. Hur så kan man kan alla miflockarna göra att tog ödsnum? Lösningen är att han enfalda att skapa bättre truna till trunskiva. Hur gör man det? Tjejs typ arbetsvecka är en god början. Så var vi här. Ja, en god början. Absolut. Så även när det hänger samman. Att man visar starfolk någon att man hur av utan. Så hade det första och viktigaste att jag vill så säga nej. Det ska bara inte bättre. Tack för det. Ja, Rotvang först här och så får vi det att ta vem ja. Ja, nu vill kanske ja. I all det flera ting vi kunde göra vid salariga arbetsomkvarva och sådant att trycka att det är jamva och mittlen kröven och resurser som är tökar
Og så trykker vi eisen i øyne på faglighet, at jeg vet, da jeg er ferdig til arbeidet, så er en kveldvakt, eller hver det nå så mekner jeg det som møter meg. Og hvis jeg er avfaglert, ja, men så onker jeg kan spørre hvis jeg renner meg i akkurst som jeg ikke doer. Og jeg mener meg at det kan være en av avbjørnene at man øker noen ved manglende truna her som vi sørger at det er øyelig stor utskifting og det manglende stabiliteter ved en fastere arbeidsstyrke. Og her har vi jo at vise at vi skulle gjøre det nekv lettere å få utbygging som helsehjelpere og helserøktere. Takk. Sier Stenberg? Ja, ta salarlig arbeidsomkurve, altså hvis man bare får noe få år etter, så tar man om arbeidsomkurve faktisk nesten bare som noe likamlott. Det har gått opp på tål og annet. Men det er ikke så smart. Nå ser man til at det innenfor det salarlige at det vekser, ikke bare for jorden, men alt tjåa. Og at hvis du skal hava noe lunta, jaunsett salarhelse vid det likamlige, så måste du gjøre nok mer innenfor det salarlige øtje, og her så det salarlige arbeidsomkurve. Og det godt å finne lyst til kunnkjørene som skal til, for det her var regler og øtje noen, men så hadde regler i seg selv og gjør ikke, men nå det som kommer i 25, og man har beskrivet nok så vel hva det betyr at arbeid vid det salarlige arbeidsomkurve noen, och det kan vara alltså allt från hur man tar sig vid från annan, hur man som kollega och lukar till att man är möjliga att uppgå sig, att släppa sky och att man upplever till att man får rukta uppgåvorna som man vill. Det som man hör från de allra flesta till att det får hem och följa att det var inte just det som det är 80 mot den turvon som är det kan man ju lagt in som göra vita. Jo, luktingen kan man göra till att man till dömes gör allt som man kan. Det för att uppgå flera så att du får en just några vinnormeringar det är det ena. Men även ha fokus på arbetset lite och i löten i German och i en rundarskipan heter vi att även gör arbetsplatsmätningar så rötne samma vi fackfällor någon och några stå någon här så här prövar man så gör att det och man har arbetset lite vi. Så man har fokus på att det. Så jag heter ett öke som för hälsokostnad av växa nog till kommande åren. Och här är så alla pastor vi och det är viktigt. Tack för det, Siri. Samma Peter? Siri? Ja. Ja. Ja, alltså är halt att det här vi nu nämner bara inte troplakan vi sjukradön kvart är mäster. Och det som vi snackar om kvalt och stora mån kurser det som har vi till så Jamari og Binger og Ørna Gjera, det avløsene til arbeider vi falske, sammen vi falske. Han som stender og legger fisk og hever, han kører sitt egna løp, han sin egna vei, men du skal innrette det deg etter falske som du raktar, og etter den falken du arbeider sammen vi, og løslene. Måneren han at nekva tar du arbeid vi forskjellige som ånga svalhever. Og så arbeider vi folkene her som svalhever i. Hvis du om arbeidsplassen og sørst at du har ikke som treiter som ånder, altså Løsland for veik, vil jeg si. En avbjøring utlendingar som kommet inn og ønsket arbeid. Der har vi andre kår og nøkken foran. Det var ikke hensyn til at det er ganske stå malig og alt det her. Så det er ikke bare anbøyene, men det er trivna. Det som er halten. Ja, nu du stiller diagnosen og øyelig rett, som Peter. Hva er alt det gjør til at du kommer til valget? Ja, altså det at trivnaren er av plassen, at du får støyelse for å i arbeidet du gjørst, at du føler det meningsfullt. Og her er en ting man kan gjøre i øtlenføren, og det er å sørge for at lønarspårningen er på plass. Løn betyr også metallige nek, øysene for trivnaien, og til først og mer penger for en ting, så kan du godt gjøre nek mer, du kan stretche det langt på ut i føren. Så jeg synes ikke at lønarspårningen er i øtlenføren kan man skal hitte på, til at det er øyelig belastende i arbeid, og så er man sjåvand i øysene, arbeider vi tar med svalarlig avbjørngen og alt det som ligger ut i. Og her er veveren tann at man fer bøgnløys til de som er skilfyrt i, det er fagfelløyene, og man setter seg ned og spyr til hver er det tropløykene i som føren, og så arbeider man sammen med tøymen om det.
Så kjølstår igjen, så takker vi den kaffefond. En utstrakt hånd fra kjølstøren til fagfellene. Ja, Axel Johansen? Ja, takk for det. Jeg halte vi flyt og rett av veien, til å komme til å salar litt arbeidsomkvarve. Og vi fikk en kunnskjør som var lust i senest av Markus Staura landstyrkvinne om kunnskjør om salar arbeidsomkvarve, som jeg halte med vite var gjørt i tøtten samstarve vi fagfellag samstarve. Så takk for det her skulle det være. Og så synes vi da at arbeidsetterlig inngivere til just noen vedløyngar hjemme, så synes jeg øyla neivar vedløyngar, så at folk kan lese om hvordan man skipar og godt arbeidsplass til kommer til salar arbeidsomkvarve. Og så har man øyne som Siri Stenbrøk vinner, så har landstyrskvinnan i arbeidsmarsamalen og Markus Staura øyne, jeg halte i hølseparfellet inngivere, at man i Sore, jeg halte til eldre og øyne, når man kan gjøre noen arbeidsplassmetingar, til ligger ut at starfolk og løsland setter seg sammen og gjør noe meting om hvordan okkar arbeidsplass til kommer til salarlig og helse. Hvordan man gjør det bedre i arbeids, og det skal man gjøre rekkelig, og jeg halte at han tar noen undersøkene lige, og jeg vil sette til la oss si at det man gjør rekkelig og til arbeidsplass som førjon, så la just man slipper av i det som gjør at folk ikke trivas, så det koster nek vi hinnen enda når folk var sjukrameldet om det for nye ved stress og så framveges. Og så da folk vera sjukrameldet, så det så løs i det at til fleste av oss, da vi var sjukrameldet, så fører vi bare hjem og få lønn. Men til det tøymalandet, de skulle gjøre sjukradagpenningarskipene, og i det betaler arbeidskjøret første 5 arbeidsdagene, men treiten at du får lakna, du skal få en lakna-våttan, så skal du søke i allmannaversjonen og så framveis, til øye man gusser så lengt, og første 5 dagene, og jansett at det tøymalandet vi akkurat som fastlønn, så løs at arbeidsgiver utenom allmannaversjonen skyldig til å betale sjukradagpenning i 5 dager. Takk, Axel. Bare Stein? Ja, jeg får begynne med tog som jeg begynner med, eller sier det før omfærden, og sier til at som alltid har gjort en arbeidsløse til at startsfolk trivast. Til her alt begynner. Hvis du ikke trives at en arbeidsløse, så kommer det trobløkker før til 17. Og her man hører man alene at det mangler startsfolk, det trøttast, det renner kjøter, for ikke til å ete, ikke til stetjer og så videre. Og det gjør til at det mistrivast, det fettler fra, og henne som etter har hatt oppfattelsestraunar, og så kører en negativ spirale, og folk til endan hokna öll under trusten. Tog det nøyet at man for det første hever til pass av startfortjen, og skjer for nek, men gusser til pass av startfortjen, det klarer at gjøre det som det vilja gjøre, ta det røkt og så videre, det jo mennesker, altså nå snakker vi særlig at lese fagbalkene, og helsehjelperne, og røktere, og sjukhusfrøyngar, og nomsfrøyngar, så videre. Det som her var vi menneskene gjøre. Det er nok her som suttje i ødelføren, at det største trust og det salarlige arbeidsomkvarve. For å få ta på plass, trykker vi ikke på at vi får styrst og litt ordentlig punkt til gode arbeidsomkvarve som vi skulle hava. Da det kommer til forlegamenning, som de fleste har nevnt, så det øyelig nekva sia for et arbeidsplass at vi har tatt samskifte mellom løslene og de som renner av gulvene, og ikke minst at du alle tøyner huksar hvordan kunne vi gjøre arbeidsløse bedre ved å forlegge med noen startsfolk, og til allmenne stående, nå nevner jeg det navnet, eller skjøyte gjaldstående, langt for en 20, kanskje mer 25 år siden, ta begynte det å sette penger i til forleggemenning. Det er en stor, eller ikke stor, en pastor av lønner karmen og tøymon, vi har simpelthen brukt til å forlegge med noen startsfolk, og mer vidan det det enn, som det alltid har vært, og gjaldstående er en velfungerende stående, som alltid ikke fløyer for å oppgave bei for land og partisk kommuner og så gjøre. Og det fungerer, og folk kjenner trivast der. Tog det her var det godt å føle til at det er spennende arbeidsplass, til mennes, til å få forlegamenning og så videre. Det er akkurat så man skal gjøre for å trygge arbeidsomkvarve. Jeg halte til det godt døme om vi kunne få en stående å fungere, men til nøyet er vi til å ha nøye ressursene inne. Takk for bare, Stein Nilsen. Klokkan er ferdig av nødje, så årstyreren er hotelet sier takk for det, men jeg vet at andre hotelet takker en spørning av sett, så det gjør vi takker en av sett. Og han er, Maria. Maria Nilsdøtter, yrkesfellet i mina. Jeg leier til mestes at flere av dere nevnte Sera Gjallit, Hvitludje, AI. Og som undervisere så halte jeg at det mangler fullstendig regelverk innenfor Hvitludje. Vi tar store avgjøringer vi at hva ungdommer helder til skoledoa, hva det øye doa, og så tog kunde jag också med sportstycken det näka som titta hooks om kvärt de fundamentala krövne som åkar ungdomar ska doa för att de kunna vara
i arbeidsmarknaden i høver om noen få år. Tog at således som det i løtene, så det fullstendig råløse. Vi som lærere, vi var byen om at skulle prekva en nærmganger hos nytt. Og det som vi ikke skulle kunne prekva, det skulle vi døme. Men det kan gå for 70-50% av oppgavene som fullstendig avskrivet eller AI. Så jeg har alltid kommet igjen, så tog jeg. Så vi som lærere, vi mangler arbeidsombå for å kunne utbygge og arbeidsmøy til fremtiden. Så jeg kunne huske meg vite hver jo på hva tid om AI, tror jeg at det nekvar imiskar vidlugge skipene ut her. Onkra dømon bøyløyes nesten sagt skeilig, vil jeg sagt, til døms grokk til Elon Musk. Her har det, så kanskje det brøttet nå, men her kunne det ta en mynd av øynekvøren og gjøre vi kommende nækene. Og i første for noen få vikonsøyene, så kunne det også gjøre bøttenækken. Så alt dette her var okker ungdommer gang til. Hva halda tid som landsmyndeløgje, for jeg foreløgger skulle okker unger hava, så vi kunne få en god arbeidsmarknad. Takk for det. Takk for Maria. Vi har professor Axel Beiner Roth. Jeg vet ikke om flere markerer det. Ja. Og vi får gjøre nok så sindig kjødder ja, enn vi har gjort annars. Ikke tog. Det er en store spørninger, alvorlige spørninger. Vi takker Axel Johansen først. Jeg skal gjøre helt kjøtt. Ja. Nå har vi ikke så teknisk, så jeg ikke så øyne så skille for det, men det en kolvevelting som vi vet ikke ønsker rundt her. Og til rettelig nekver og store firmoner vi vet ikke, men til øyne nekker vanser, så kunne det være bøynes vandamikler som spiller inn i. Og vi hadde i landstøren en høylandet seminar om vitløyke for litt nær sjøene. Og det gjør det så at vi nå et masse øtja bøyte som det ikke er i hjernen. Og til Rottvank så finnes det masse øtja bøyte. Årsøker til Rottvank finnes det. Til tog akkurat og balanses ligger under Gjallstående og under Fudjamalaren. Men det skiljer land og Nekland har vært gjørst en lauka vi gjør som et land og Ísland. Og så jeg alltid for djeva året hvor jeg det rått. Jeg vet ikke om Fudjamalaren er just så nek vitt her, men det noe som øyre regulere og få gagna firmonen, men så tenker jeg hatt fire, ta mansen og vant noen som Takk, Axel. Så vil det rått og så beine. Ja, rått. Ja, jeg skulle bare si helt stort at det sett et arbeid i gang under talgjelte førjen vi vidjande vidløyke som skal enda ved en halvdaratland, som skal nemlig avduka hver styrkene, hver kunne vi gagnøyta vidløyke, og hver vandane. Om akkurat det kommer at si hva man skal gjøre i samband med undervisning, det du ikke å si. Men det hvordan et arbeid for i gang her, og som Jottan til. Takk for det. Bein Johansen. Ja. Altså, vi akkurat velskere nevner vi akkurat det vi vidløyke skoleløsning. Her vi da at sette noen grøy karmer for det, når kan man bruke det, og når det misbruk, kan man si. Det også en øyelig torførst, som du sier, til læreren, tar vi ikke akkurat skal navigere. Vidløyke et godt anbøysene. Det er også en godt at akkurat som man har lært bøtten og ungen forelegger i teltet, jeg må også lære dem forelegger innan vidløyke, det er også en godt, til at det kommer å være en større parser akkurat fremtøy. Men hiven så det også en øyelig vant jo i at det også blir misbrukt, og også just som du kommer inn at det også kommer inn kinslig brottsverk, så ser man til verre, det er også noe som løkregler inn, at det er også brukt her på en. Så at det bruk for jeg vet se dere noe altså, mal, bære fire, når det er gakt litt og når det er skei litt. Og det er også noe vi da har vittgjort. Det er en parster dere har løyvet det, og det slipper nok ikke undan at det det. Så at det vi må se noe grøye karmer for hatt. Men for folkeavslokkerne fremger noe avtak i samband vi vidløyke, eller sier man? I alle kvarfall skoleløysen, her må også se noe grøye karmer opp. Altså, lukket som man nu gjørst her, at henne takkelig frambrotten jeg har vært. Her må også sette noen karmer til, ok, hva kan du gjøre, hva kan du ikke gjøre? Og det mangler ganske vidløyke, og det øyne lærere som det, og synes du ja, vittler om hva endelig nå galdende av øyne, så at det er man gjør. Takk for det. Bare, du... Ja, altså vidløyke en nekst større kolvelting av vidløyke fære om til vi nekst større. Altså dette kommer kolvelt av heimen til neste, oppe langt innenfor de neste 5 årene. Alle der 4 synger lila, ikke alle.
en stor part av de fysiske oppgavene som vi kjenner i det, det er altså ikke til om noen få år, det er til vidløyke i år. Så det er nek godt til vidløyke, men til øyne nek farlig til vidløyke, innan særlig altså, vi må ha pura grøya karmar, og det er ikke karmar som mange er et lovarversk, som forteller oss hva kunne vi og hva kunne vi ikke vi vidløyke. Det er etiske regler for hva kunne vi bruke vidløyke til og ikke, og da hun spyr noe bøynes innom skoleverket. Trådgen er om, jeg skiljer øyelig vel lærerne at de har øyelig tropult, altså som lærere, og vidløyke blir bare bedre og bedre. Altså, du kan be vidløyke om å skrive til i tøyne støyle, altså i tøyne forme, hvordan du legger tøyne oppgave ut, og så er det håpløst at lærerne finner det. Og til nast for læreren, for ikke han får inn og prøve å teste om det kommer fra vidløyke som nærmere kunne levere inn, så sværer vidløyke noe helt annet, altså, og en annan hatt enn det som nærmere lagt inn. Så jeg tykker ikke man kan få det for at det kommer hentet, og er langt i gang, at nærmere bruker vidløyke aktivt for å løse oppgaver, men 4 måneder vi vidløyke til at vidløyke vet bare til som vi har fortalt vidløyke. Det vet ikke alt. Og jeg har jo selv prøvd vidløyke nekker ferien og jeg må si som til nek som det er svært skøyftatter. Altså, jeg har flere forfengt, og så sier man vi vidløyke, ja, men vårt kvært, det er ikke rett som du sier, og så sier det årsaka, det passer som du sier til så. Altså, så er dere vidt i fengt nærmengene i feilen som vidløyke kommer vi, så er det veldig viktig at man lærer nærmengar og åkene at livet vi har vidløyke kommer for å være, men at man må fakta-tjekke til opplysker som kommer fra. Takk for bare. Ja, nei, han fakta-tjekker det han har vært mest. Ja. Vi mor om det, sier Stenberg. Ja. Vi når ikke minutten, som vi pleier å gjøre. Sier Stenberg, du får helt stått sørste året i kveld, Arjen, vi får at bjøa alle i gang opp at takka for i kveld. Sier Stenberg? Ja, takk for det. Nei, det er ikke nivå om at vidløyke er sjående være noe god ting og med at det var eisen tropult, men det er veldig nøyt å forelegge mennene eisen lærere, og ut til voksne, kan man si, som arbeider vidt. Det er unge folk, det er langt fremmefyr, det er noe ting. Men man må eisen færre inn og hytte etter det kommende i årene, helt sikkert hvordan man kan regulere. Tog att och har släppt onka regleringar i det och det onka du släppt några öron läst i samfällan utan reglering. Vi skulle ut bara köpte en som bil och kort runt onka färdre reglon. Så det var nog crash. Så här är helt säkert några ting som man nöjst har hittat efter vad man kan göra. Och ett annat är äsne till visen tillskilt att annars någon som några äsne må arbeta mer vi så att då är bättre att skilja mitt och ner till fallstående ner till inte och hur ska upp för kunna net någon. Så här är faktiskt rättliga nog som man har hittat. Jens vil be om 3 sekunder, han skal få av deg. Men jeg kan lukka legge til her, at jeg har selv gjort en kanning om totalgilda dannelse og hvordan lenge det kom i folkeskolen, og så kanskje han giver ut om det. Og det er absolutt omgang det kommer. Det stender større snomsatlandet for folkeskolen, og her er ikke hent sambart alle time skoleleierne som er tås her i vi. Så det har vært mye input. Ja, for en rise oppgjøring. Og nå får Jens 3 sekunder, Arne Oliver gang til nå. Gjør så vel, Jens. Hvis vi ikke teker i vår som noe arbeid, så skulle det ikke være noe tropelig for nere skjedret vik. Kanskje 2 Jeg har alltid Stora takk for det. Vi er tid til lykke standande som kommer Oliver. Gjør så vel, pappa. Jeg får bare takke deg for i kveld. Jeg har et som jeg fikk mikrofonen til sørst, så får jeg lykke til å Axel Johansen en vimersting. I sjukhusversen er vi allmennelig glad for at man styrker sjukhusversen og tar 6 serlaknene de har sett. Men vi lade eisen mest til at de sett ikke sjukrøkta frøyngar og passet av sjuklingene som serlaknene nå skulle vidtjøre. Så vi sier takk for det, og vi drenner kjøtere til å gjøre det hatta. Hadde bare en vimersing. Jeg har sittet lust etter ikon. Jeg ønsker mer nekv større visjoner for en fremtid arbeidsmarknad og for arbeid av fjeltene. Jeg halte til at jeg skulle til mot bo i kurser. At til kanskje for hjem, jeg tykker ikke noen flokker, jeg tykker for en annen i egen og også om eløytsyndrom, hva atla vid å gjøre for å trykke av vinnene i førjen fram iver høynere arbeidskraft. Jeg vet vel, vi sier at hvis vinnene har det godt, så har folk det godt, men hvis folk ikke har det godt, så har vi de å vinne. Til så enkelt som det. Men jeg sier 1000 takk for at du vil stille opp her, og takk for til tykken som kommer. Jeg vet godt at det er gjerne spørninger etter, men vi får enda nå. Takk for det.